Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en lördagsklassiker sedan 1934. God morgon och varmt välkomna till Fotbollsmorgon lördag. Det är en fin fotbollshelg som väntar. Och matchen som en av oss här i studion ser mest fram emot, det är ju den mellan Bayer Leverkusen och Bayern München i Bundesliga. Och det är ju Fabian Ahlstrand som menar att det här är helgens match. Och det kanske det är på ett sätt. Ja, tillsammans såklart. Det är Girona kanske sticker ut också. Men det är de två matcherna som... Det är ju en superhelg. I Serie A har Roma, Inter och Milan Napoli också. Ja, jo, såklart. Men det här är ju två seriefinaler kan man ju säga. Så de matcherna sticker ut väldigt den här helgen. Men att du ville hävda att... Du gillar ju Leverkusen. Att du ville hävda att de har skador. Och så kollar man på Bayern München med Davis, Gnabry och Coman borta. Då känner man att Bayern München har ju också ett par viktiga gubbar borta. Men Fabbe vill ju trycka på att Leverkusen kanske bara klarar krysset här för att de har många spelare borta. Samtidigt utgår man ju alltid från att Bayern München har en sån bredd i sin trupp så de kan ha så här fem skador och ändå spelar de med liksom Thomas Müller, Harry Kane och någon superbra ytter. Alltså de har ju alltid bra spelare på planen på något sätt. Men han är i Bundesliga-tabellen. Leverkusen leder ju på 52 poäng, Bayern München 2 på 50. Sen är det ett hopp ner till Sergio Gerassi och Stuttgart. Ja, precis. Leverkusen, apropå en sakning i Palacio, där på centrala mittfält, är tufft. Men säga vad man vill, en nolla i kolumnen där på förluster, det är ändå starkt. Otroligt. Men ja, här, München får inte förlora här. Då blir det ett litet ryck här från Leverkusen och man tänker så här, det är 38 omgångar, men det är det ju inte i Tyskland utan det är ju 34 matcher som ska spelas. Så att det är viktigt för München att, ja, gärna tre poäng men får absolut inte förlora. Rejält ras på Union Berlin också. Så att, ja. När de var så jäkla bra. Champions League i höstas. Ja. Verkligen. Nu nära att trilla ur Bundesliga. Men ja, du kollar kanske inte så mycket Bundesliga, Jesper Hoffman. Ja, men det här är en match som du får väl försöka sätta få in på den i det tajta tv-schemat som man har. Men i och med att jag har en Premier League-podd så måste man ju alltid prioritera den engelska fotbollen med annat stök som man har med sina barn. Kibanda matchen, alltså Leverkusen. Ja, jag har ju en familj också. Ja, skillnad från dig. Gå i samtidigt tror jag. Nej, jag får ju prioritera den fotboll jag ska prata om och jobbar med. Men jag vill gärna, är det någon match jag måste se, eller är det någon match jag vill se i Tyskland så är det ju det här mötet. Så att jag får väl försöka. Den går ju ikväll 18.30 samtidigt som Nottingham Forest Newcastle. Ja, precis. Ja, det kanske är en match du kan. Jobbigt. Det blir ju Forest Newcastle. Får du sitta själv där och kolla då? Ja, men det är ju... Nej, det är en jävla match. Och så här, två tränare som verkligen är på den högsta nivån också. Det är klart så är det verkligen spännande. Ja, nej, det ser fram emot. Alltså vi får ju se hur det går, men ändå en ovanlig situation för Bayern München att gå in i ett slutspel i Champions League och inte leda Bundesliga. Att man jagar där. Alltså om de inte vinner den här matchen, då går de ju om. Men ja, det sätter ju saker på sin spets. Harry Kane är ju värvad och han ska ju vinna titlar här. Ja, nej, men förmodligen, om inte Leverkusen klappar ihop, vilket det ju inte så mycket tyder på, så kommer ju Bayern få slåss på två fronter hela våren. Får se hur de hanterar det. Ja, det gör ju Leverkusen också i och för sig. Europa League. Europa League menar du? Ja, jag tror att de släpper den ganska snabbt. Varför? Om ligan är... Nej, jag tror att de kommer prioritera ligan ganska tydligt. Det tror jag. Real Madrid Girona är också 18.30. Ja, jag vet. Där får man det får ju ja, det blir tufft för dig. Och en ganska tung Premier League lördag också, Jesper, även om det inte är de här största matcherna så är det ju många matcher klockan 4. Det blir trevligt. Det blir trevligt. Det är ju Champions League vecka igen då, vilket ju leder till att det är många matcher lördag. Kanske inte så bra då, om man vill se mycket utav en omgång, men också kul med action med Stryktipset och FBL och så. Så att jag ser fram emot denna lördag. Jag vet inte om vi har helgens höjdare bild, för vi brukar ta det i slutet av programmet. Men nu när vi ändå är inne på det så kan man ju se hur det ser ut då. Vi pratar ju om de matcherna Roma-Inter då, också ikväll klockan 6.
PSG, Lille, West Ham, Arsenal, Villa, United, Sevilla, Atletico, Milan, Napoli. Så det är ändå en det är ju en drömhelg. Alltså, det är trist att vissa matcher... Alltså, Roma-Inter. Alltså, De Rossi, fyra raka segrar sen han tog över Mourinhos gäng. Och Pellegrini då, som var liksom, utfryst av Mourinho, har ju liksom gjort succé med och kaptensbinden och Dybala och Lukaku. Nu helt plötsligt är de ju lite roliga att titta på. Medan Inter är ju Italiens överlägset bästa lag. Men... har ju den här, liksom, de ska ju möta Atletico Madrid. Inte den här, nej, det kanske inte är i veckan. De kanske går in, i och för sig, jag kan ha fel där. De kan gå in om två veckor, i och för sig. Vi kan kolla. Kanske är det synd att de tre matcherna går in i varandra? För det är ju de tre roligaste matcherna den här helgen. Så ska de spelas typ samtidigt. Kunde de inte sätta Real Girona 21? Mm. Inter Atletico är faktiskt inte på tisdag, men nästa. Nästa, exakt. Ja, då har det inte så mycket betydelse. Men... Aston Villa, Manchester United är också jävligt intressant på ett sätt. Då liksom Manchester United gör den liksom senaste matchen och Aston Villa liksom krampar helt och hållet mot Chelsea. Alltså så här, nu börjar de bli ett lag som man känner att man inte riktigt vet vad de har dem. Eller? Nu har de ju två raka torsk här på Villa Park också där de har varit så starka. Och United som ju någonstans den här våren har som målsättning att kliva upp på Champions League-platserna. Måste man nog vinna här, tror jag, för att kunna lösa det. Och det är väl ett kanontillfälle då, att möta just Aston Villa. Så den där är ju, jag tycker att det är Premier Leagues mest intressanta match den här omgången. Då, men det är inte jättemånga heta matcher. Jag tycker alla matcher är heta, men för den neutrala så tror jag att det finns andra ligor som är mer spännande att följa just den här. Mm. Men vi har ett jäkla fint program idag som väntar. Vi ska ju ringa upp Kristoffer Olsson. Det blir kul om typ 45 minuter. Och sen så kommer Gusten Dahlin också sista halvtimmen. Och då ska vi prata mer Champions League då. Apropå Inter Atletico som vet kanske ett av de hetaste mötena. Hetaste. Ja, men ni känner väl att fotbollen skruvas upp nu, va? Ja, vi har Champions League här i veckan och sen nästa helg har vi Svenska Cupen också. Så att nu är vi på tårna. Du har väl gjort som mig som har familjebarn. Vi har ju gjort grovjobbet här nu. Liksom. Vi vet ju att de här månaderna kom. Så november, december, januari, februari. Då har man varit inloggad och det. Så att man får lite frihet där. För nu smäller det ju midweek hela tiden med Champions League och Europa League också. Så. Nej, det är mycket tuffare för familjen, kände jag. Nej, då sover alla i midweek just. Det är helgerna som är tuffa. Ja. Men ni pratade ju Aston Villa Chelsea och en annan man som fastnade för den matchen, det var ju Fabian Ahlstrand. Nej, inte du fastnade lite för den. Ja, men du fastnade för Chelsea spel, du eller så här, du ville väl analysera lite för Chelsea är också ett lag som är upp och ner. Det är så här jag tolkar det, du får väl berätta själv. Och kollade lite på finalen när de spelade mot City i Champions League-finalen 2021. Också jämförde med Tuchel och var de står idag och sådär. Ja, nej, men det kan man ju konstatera med Fostrand att så här, hur kunde man sparka honom, Tuchel? Och det är lätt att sitta här, men den tränaren på den nivån och den liksom... Visst, det gick ganska tungt för Chelsea den hösten, men så här, ett år senare... eller drygt ett år senare så har jag inte blivit mycket bättre. Och jag tycker man kan se stora brister i Chelseas spel. Som är lite förvånad att han inte har åtgärdat det och liksom fått kontroll över. För att tittar man typ statistik och tittar man på matcherna så är Chelsea ofta rätt bra i spelet. De är bra med bollen, de kommer in i tredjedelen och sen kanske de inte har riktigt den spetsen som många av de andra topplagen har. Men det är just defensiva där de brister väldigt mycket och framförallt kanske balansen på det centrala mittfältet. Som gör att de släpper in väldigt mycket mål. De har släppt in 39 mål i Premier League så här långt och jag tror de ligger så här 12 i antalet skott och släpper till sig. Och det är ju med tanke på hur mycket boll Chelsea har i matchen och hur drivande de är i matchen generellt så är det ju verkligen så här smärtsam siffra. Så det finns mycket brister i Chelseas spel. Ja, jag tycker det är ändå relevant att liksom göra ett litet nedslag i Chelsea med tanke på att de har liksom ibland hittar de in i en bättre trend och så vinner de lite matcher, sen åker de till Anfield och är katastrof, de torskar mot Wolves hemma, sen åker de och slår Villa borta. Jag tycker det är jättesvårt att veta var man har dem. Ja. Och då är du... Eller vill du lägga till något? Ja, jag kan göra det efter dig. Jag har bara en fråga. Så, för jag tänker, Fabbe har ju tagit ut 5 punkter.
kring Chelsea då? Det är egentligen en punkt en med punkt. Lite okay. bilder som så här bara ska belysa vart problemet ligger. Och det är framförallt det centrala mittfältet okay. med Caicedo och Enzo Fernandes som inte har hittat ett samspel. För de har ju en, alltså de har en backlinje som är ju alltså, hopplöst usel. De vet ju inte om man försvarar straffområdet. Han, Diassi. Diassi. Ja, men alltså det, och Thiago Silva är ju till åren. Mm. Men då har man ju så här problem att skydda den backlinjen. Här är så ett exempel bara på matchen mot Fulham som de leder med 1-0. Och man tappar bollen och man ligger liksom helt fel i balansen. Man har Caicedo som ligger jättehögt och liksom inte ens gör någonting utan öppnas en jätteyta här. När motståndaren vinner bollen så är det väldigt lätt att komma snabbt till Chelsea straffområde. De har svårt att liksom stänga till centralt. Mm. Och det är lite så här, vad gör man när man har bollen? Vad har man för balans? Säker upp ifall man tappar den, för Chelsea spelar ju med ganska hög risk. Mm. De vill ju spela från backlinjen framåt, längs backen. Och, men man är väldigt, här, man är väldigt lätta att straffa när man har vunnit bollen. Här är ett exempel på det mot Fulham, när man också leder match med 1-0 i 88:e minuten hemmaplan mot Fulham. Mm. Det är så här, alltså du vet, det känns lite som att spelarna nästan har gett upp också, att man spelar en fotbollsmatch men man vet inte hur man ska vinna en fotbollsmatch. När det är bra, då är det bra, men ibland måste du ta till andra medel för att vinna fotbollsmatcher. Du måste vara smarta, du måste tänka på såna här grundläggande saker. Fyra. Balansen, och titta bara målen släpper in mot Wolves, alltså det är bara läcker. Mm. Och då är Chelsea ganska bra inledningsvis, men släpper in mål på varenda anfall, känns det som. Så det här är en bild, sen kan man bara bygga vidare på det. Det är egentligen alla bilder ska bli som så här liksom, man har ett inkast här nere, man har högt tryck, man satt, försöker vinna bollen. Caicedo släpar efter. Vart ligger den farliga spelen? Det är Soboslaj. Man är ju samlad här för att vinna tillbaka bollen. Men kommer passningen in här? Men det är en spelare som brister. Och passningen kommer in här. Liverpool-kontring kommer in till straffområdet. Okay. Det blir inte mål i anfallet, tror jag. Men liksom så här, man är ju där. Men man är inte där. För det finns en lösning för motståndarlagen. Och då blir Chelsea så hårt straffade. Just för att den här spelaren är för dum. Och den här spelaren, alltså en så är ganska impulsiv, så typisk argentinsk mittfältare, gillar att kliva och gå på. Men då måste man ha en täckande spelare som jobbar tillsammans med honom. Och det gör man inte. Samspelet finns inte. Och samtidigt som du har en backlinje som tenderar att falla väldigt snabbt, så det öppnas upp sådana stora ytor för motståndarna och för att straffa. Mm. Och den här backlinjen också, återigen, den är inte bra nog. Nej. Den är ju är för dålig. Vi kan väl ta alla bilder då. Ja, men vi rullar ju. Sen kan vi. Men det är väl lite. Hela Chelseas problem är att det är så lätt att trampa igenom alla lagdelar. Ja. Det är bara att passera första press och sen när man är förbi den, då kommer man mot en backlinje som det också bara trampa igenom. Ja. Så det, men det blir de är för ju dåliga i straffområdena. Ja, alltså, riktigt svaga där. Ja, men man säger det. Match avgörs båda straffområdena. Och det är ju en sanning. Och men uppenbarligen också centralt av Chelsea. Ja, nej, men exakt. Jag menar alltså så här, hur för motståndarna kommer ju ändå väldigt lätt i straffområdet. Och här är en annan bild. Så här, kan jag se det här ute? Behöver han vara där ute? Öppnas upp en jätteyta centralt. En så släpar efter. Så här. Men man ska komma ihåg då att Liverpool hade lite liknande problem i fjol när de inte kunde sätta sitt centrala mittfält. Fabinho är inte alls samma problem. Det går inte att jämföra. Nej, det är ju möjligt, för att Liverpool kom väl femma och Chelsea tolva, så det är klart att det skiljer sig däremellan. Och sen har du lag i Championship som är ännu sämre, så det finns ju en tabell att hålla sig till. Men Liverpool hade jätteproblem med sitt centrala mittfält. Jo, men det var inte gick inte alls att känna igen försvars. Men det går inte att jämföra. Det var inte så här poröst och ja, men det är ju en liknelse att dra ändå, att det centrala mittfältet inte fungerade, för det var ett jätteproblem i Liverpool i fjol. Det var därför Klopp förändrade mittfältet. Han byggde om mittfältet i år och det sitter ihop väldigt mycket. Men där fanns det någon grund att balans. Men jag säger inte att Liverpool är lika dåliga som Chelsea. Nej. Jag säger bara att de hade problem med centrala mittfält, vilket gjorde att Liverpools försvarsspel inte fungerade. Men kan det inte vara så att många, alltså tar vi typ engelska landslaget, där blir ju också backlinjen väldigt skyddad av att Declan Rice och Calvin Phillips är de är ju två block där framför. Här blir ju, alltså, oavsett om man säger så här, Chelsea har en dålig backlinje, men att få de här kontringarna, omställningarna på sig hela tiden, det kanske inte heller är så lätt. Och det kanske inte är så bra att det är just Thiago Silva som är upp till åren och inte är så snabb, att han ska få de här 3-2, 4. Alltså... Ja, nej, exakt. De måste ju vara extremt bra för att rädda upp det. Och jag, så här, visst, nu är Casillas ganska ung.
vad är han, 22, 23 sådär. Han kanske lär sig, men det är förvånande när man kan vara på den, alltså, största scenen och vara så ur position så ofta och tappa liksom kontrollen. För att som mittfältare, du måste ju vara bra på att såhär, framförallt som en sittande mittfältare, vad händer om vi tappar bollen? Mm. Du måste ju alltid vara i steget före. Tror du att det kan vara på grund av att Caicedo är en De Zerbi-systemspelare? Mm. Att han är så bra, han var så bra i Brighton, men där är det, då blir man blir ju en systemspelare. Ja, jag tror han coachades mycket mer i så här positionering och sådär, för där är det väldigt så här strukturellt att du är på en position, du fyller en funktion på planen. Sista bilden på Chilwell, eller hur? Eller? Ja, det är det väl. Men det är fortfarande mittfältet. Alltså, det är fortfarande liksom den här ytan som de släpper. Att, det är väldigt rörligt. Och de jobbar liksom långa avstånd mellan varandra. Och så här, och nu Caicedo, vart är han på väg? Liksom, Enzo är här. Det här är en bra yta då, om det är där han på väg. Jo, men vad händer om de tappar bollen? Uh-huh. Alltså, återigen, det är där som är att det brister väldigt mycket där. Och så har du just den här backlinjerna som inte... Mm. Som gillar att falla och är väldigt svaga. Så, ja, nej, jag tycker Chelsea har jätteproblem här. Och nu värvar man väl inte in någon central mittfältare nu under vinterfönstret. Men... Nej, man har ju lagt 3 miljarder på de två som står där. Ja, exakt. Men du var... Nej, men du har ju sagt att Enzo Fernandes inte är ett fiasko. Han är ju ett fiasko. Nej, men han, alltså, Enzo Fernandes tycker jag är alltså, jättebra fotbollsspelare. Och så här, det är klart att han får ju anpassa sig då också. Han måste ju också skärpa sig i den här, som du säger, argentinska. Alltså, jag köper också att han det är ju en spelare som kommer att bli bra i förhoppningsvis i Chelsea-tröjan om de får lite ordning på det, men han får ju också anpassa sig lite om det läcker centralt. Men kan inte bara Caicedos fel. Nej, men jag skulle se hellre då att Chelsea byter ut Caicedo mot... Det köper jag. Nej, men han är det stora problemet. Det håller jag med om. Men jag tycker ändå, liksom, du är allergisk mot att höra det, men lägger man de pengarna på en spelare så tycker jag att mycket av det måste ju lösa sig också, att han ska hitta sin roll där på det centrala mittfältet och försöka fungera med Caicedo. Men båda de brister ju, men Caicedo definitivt. Men jag tror också att det alltså, har... så mycket boll som Caicedo tappar också. Det är helt... Det är inte bara positionsspelet. Så fort han får bollen så kliver ju motståndarna, för de vet att här kan vi vinna boll. Och då när de vinner boll vet man ju också att det där försvaret det kan inte försvara. Alltså, tar vi bollen när Caicedo, då har vi gjort mål. Ja, det är väldigt jobbigt. Nej, men alltså, jag håller verkligen med Hoffman. Men jag tänker så här, Chelseas problem tror jag också är... Eller, jag tror att det är större än bara här och nu. För att vi får inte glömma att de hade det här ägarbytet med Abramovich som blev inblandad i liksom Putins grejer där när kriget bröt ut. Och han har ju skött klubben väldigt bra. Fabbe var inne på att han såg CL-finalen. Från igår kväll. Ja. Och hur många spelare från Chelsea är kvar där? Tar vi ett lag som Liverpool, de har Salah, de har Robertson, de har Van Dijk, de har Trent. Det är många grundspelare som är kvar då till nu. Alltså, Chelsea har bytt ägare. Man får se vad man vill om Abramovich, men han skötte ju Chelsea på ett fint sätt. Alltså business-wise och hur man värvade och hur man gjorde liksom, och hur man valde tränare och så vidare. Den här nya ägaren, alltså, det är ju en rotation på spelare som är helt... otroligt. Och typ att man bara värvar och så här, han är bäst i Benfica, men, plocka han. Det är också, det speglar ju hur de är. Vilken tränare ska lösa det här problemet? Fråga då? Till dig då, Fabbe. Mm. Är det ett spelarproblem eller ett tränarproblem? Jag tycker lite både och. Alltså, det är ett väldigt ungt lag. Och jag tycker det kan alltså, det syns ofta när de spelar. Att, du vet, när det är lite motgångar. Det blir ju, ett lag kan tenderas bli väldigt så här, forcerande då. Du tänker, vi måste jaga mål, men du glömmer liksom grunder. Och det tycker jag är tydligt i Chelsea, bara den här matchen mot Wolverhampton. Mm. De glömmer liksom grunderna i form av så här balans. Hur många spelare har vi på rätt sida om vi tappar bollen? Och så släpper de in, alltså bara titta på de målen de släpper in. Ligger de med 4-1 hemma mot Wolverhampton. Det är en match jag tycker att inledningsvis det känns som Chelsea har ganska bra kontroll på. Men så fort motståndare passerar Chelseas plan... Lampard beskrev väl exakt det? Liksom, ja, men det är väldigt håglöst. Det börjar kännas så. Och sen måste man säga så här, otacksamt det måste vara att vara stundtals tränare på den här nivån när du har ingen tid att korrigera saker. Alltså, för Pochettino nu, det kommer matcher. Mm. Då ligger det lite i spelarnas ansvar att lösa det också. Det är ju lite som när Gerhardsson gästade oss i veckan här, att nu kan du jobba mer i ett klubblag
med spelarna, för du träffar dem varje dag. Men det är ju som Fabio säger, det är väldigt intensivt. Ja. Så det är väldigt mycket rehab och du har inte så mycket tid ute på träningsplanen. Ja. Men då är, vilar det lite ansvar på spelarna också. Att ni får, liksom, ja. Jag plockat in det för 3 miljarder. Ja. Löst det. Ja. Men, ni ser väl själva här hur det ser ut. Men det känns så, som Lampard beskrev det, då är det inte bara, det är inte bara fotbollskvaliteterna. De måste rannsaka sig själva och bli bättre på. Han bara, det här omklädningsrummet är ju så dåligt mentalt. Så han bara så här, okej, vi ska träna på det här för att bli bättre. Men det, alltså han bara, han hade väl aldrig upplevt ett sånt deppigt omklädningsrum. Och det måste man ju också, det är också karaktärer man värvar för att höja ett omklädningsrum, glädjen och sånt också. Det spelar stor roll. Det här verkar ju vara liksom, alltså hade de gjort det här, Cole Palmer. Ja, men alltså, men sånt som Enzo Fernandez då kommer in ledare, mycket pengar. Kan förmodligen inte språket, antar jag. Nej. Det är väl också en problematik liksom, när du ska kliva in här och bli en bärande spelare. Att du har inte det verbala heller, att kliva in och leda det här Chelsea. Så att det är mycket, alltså, det är ju, allt är ju fel. Det visade ju med ett klipp från, som sagt, Champions League-finalen 2017 när Chelsea vann med Thomas Tuchel. Och där visade typ när Cesar Azpilicueta, som var höger mittback i en fembackslinje, liksom kliv upp ganska högt, föll tillbaka. Det var som ett liksom, dragspel. De skyddade varandra hela tiden. Det fanns faktiskt, man såg att det här är ett system som de satte i. Fotbollsmatch, och när jag ser det så känner jag, de här spelarna är inte för dåliga. Men han hade alltså, en bra grupp att jobba med där. Ja, alltså, en erfaren, lyhörd grupp som gjorde det Tuchel sa. Sen tror jag att man kan ruttna på Tuchel till slut också. Det var väl, alltså, han är ju väldigt krävande. Absolut, men det finns en idé. Porschetino känner jag bara, så här, hur vill man ens göra? Ja, nej. Jag har ingen aning. Nej, men det är exakt. Och deras bästa match de gjort i år, Chelsea, det var ju premiären mot Liverpool. Ja. Dess har ju bara... Mm. Nej, men det är så här, de spelar... De går ut och spelar fotbollsmatch och gör 90 minuter, men de ser liksom inte syftet med och hur... Det känns inte som att spelarna riktigt har förståelse för hur ska vi vinna den här matchen. För i nuläget måste Chelsea vara extremt bra att vinna fotbollsmatchen. De måste göra 4 mål för de kommer släppa in 3 mål. Statistiken visar, alltså de underliggande siffrorna visar också att Chelsea ska ligga där de ligger. De ska inte vara, de är inte bättre än så. Alltså, vi kollade på någon Opta-statistik. Då var de 5:a i världen där vi köper Champions fram till början av fram till början av säsongen 2022. Och sen nu är de på ranking, de är på liksom 35-36, och då pratar vi liksom underliggande statistik. Så de är ju absolut inte bättre. Det är inte så här att de får inte utdelning, utan de är så här dåliga. Mm. Nu går vi vidare till 5 snabba. Ja, nu så har redaktionen skickat 5 stycken olika frågor till oss som sitter här i panelen som vi har besvarat, och nu ska vi se vad vi... har kommit fram till, helt enkelt. Och den första frågan vi fick var: vilken begränsad fotbollsspelare har du alltid älskat? Det var kul. Och vi tar och tittar på svaret då. Jag svarade Fabbe. Kenny Pavey, Fabbe, och så svarade Pippo Inzaghi. Ja. Och så har vi kärna på Jesper Hoffman. Visste ni att ni skickat in samma? Nej, alltså vi får ju bara in kategorier och så mejlade vi dem till Kalle. Men vill du lägga ut texten eller... Alltså jag är väl den mest begränsade spelaren som kunde göra så pass mycket mål. Alltså, googlar du rätt plats vid rätt tillfälle, då dyker Pippo Inzaghi upp. Frågan är om han är... Det är ingen begränsad egenskap, det är en otrolig egenskap. Men kan han kicka till 10? Kan han kicka till 10? Det är ju frågan om han ens kan. Men alltså, han där, att peta in bollar, det var så här, kan du komma ihåg en fint som Inzaghi har gjort som är liksom... Men slår han en vanlig allsvensk fotbollsspelare ett skott utanför straffområdet? I en avslutsövning. Han har väl aldrig gjort mål utanför straffområdet? Det var väl så här, Van Nistelrooys mål i United. Var det väl typ 1 utanför straffområdet. Sen... var nästan inne i liksom boxen. Men förvånar mig att du inte valde Janne Tauer. Ja, faktiskt. Det är väl den liksom mest... Jag tänkte faktiskt på Djurgårdsspelare, men jag kom inte på någon. Nej, vi hade med honom i fotbollsmorgon, sa han ju själv så här, och fick frågan, hade du kunnat ta ett till kliv? Han sa nej. Alltså, allsvenskan, jag var för dålig för allt. Ja. Alltså, jag tänkte först Nisse Johansson, men jag bara, fan, jag kan inte ta någon AIK-spelare. Men Pippo älskade man ju också för att, även om man snodde folks mål, så firade han ju som att han hade dragit 3 gubbar och lagt upp till i krysset. Alltså en älskvärd begränsad spelare. Du borde ha tagit Jordan Henderson. Vad menar du med det? Han var ju otroligt begränsad. Det är otroligt att han nu missar. Att han har vunnit så mycket i Liverpool. Det är... Nej, men alltså han är inte begränsad. Kärna då? Nej, men du var väl älska här som jag hade älskat den i Pippo. Mm. Okej. Okay. Ja, nej, men kärna är ju min kapten liksom. Och han var ju högst begränsad. Det såg väldigt kantigt ut. Men han löste det alltid. Och
Ja, jag behöver inte säga så mycket mer. Han var fantastisk. Ja, jag var inne på Pärtan också. Det roliga var att jag gick in och kollade såhär, hur ser det ut i rangordningen där matchmässigt. Alltså Pärtan vet man ju att kliva om och har mest. Mm. Men då är det alltså Per Karlsson, Kärna och den tredje som jag tänkte på, Nisse Johansson. Mm. Alla de tre ligger i topp i AIK. Otroligt begränsade. De som har spelat mest är också de mest begränsade. Tydligen. Det är ju de som inte blir sålda för att de... ja, Nisse hade ju en utlandskarriär, en fin sådan. Men de andra kanske inte var... Och jag tycker faktiskt att Nisse var helt bra, så jag tycker inte att han var begränsad. Kenny Pavey... Alla var väl bra. Pärtan var ju fantastisk också. Och Kärna var ju också väldigt bra. Men de hade ju... Ja. Men det var väl det här med Pärtan, apropå lite så här kantig, snabb och stark och hade en del egenskaper och sådär, men kändes som att han kanske saknade någonting för att liksom ta steget. Men Kenny Pavey har man ju älskat som AIK såklart för den mentalitet, men det var lite så här Janne Tauer-känsla att han är där och krigar och han är väldigt älskad. Men jag tycker jag att hans högerfot är lite underskattad. Han slog en del fina inlägg och gjorde några bra mål. Liksom. Towers vänsterfot underskattad också. Ja, men då är det lite lik. Ja. Men Pavey var ju dock... Kör. Nej, men Pavey 06 var ju helt otrolig. Alltså han var riktigt jäkla bra den säsongen. Men jag, som helhet så var det ju såklart att han började ju tappa mark i AIK 11:an för varje år som går, ju mer pengar AIK fick liksom. Men Norling fick ut honom väldigt mycket, fick ut väldigt mycket av honom. Det är, alltså, tar du bort mentaliteten så är det ju inte mycket kvar. Han spelade ju inte i AIK för sina otroliga kvaliteter, så jag kan hålla med om att han är begränsad, men mentalitet är ju också en kvalitet. Så, alltså, alla har ju ni köper inte min Jordan Henderson nu? Jag köper den 100%. Jag älskar ju honom inte, så därför är jag inte med honom. Men vi känner... att han fick lyfta en Champions League-buckla. Det var ju en del av ett system såklart, ja, men det var ingen fantastisk spelare. Ja, men har du sett hans crossbollar? De är väl topp. Jag förstår ju att han är nyttig och allt det där, återigen begränsad men väldigt bra ändå. Jag kollade så här, genom olika landslagstrupper under mästerskap, och så man ska välja någon så här svensk landslagshjälte som man alltid har hållit väldigt nära. Jag hittade liksom ingen som jag kände. Funderade liksom på Niklas Alexandersson, som jag kände så här jättebra, spelade jättebra matcher alltså för landslaget, men jag kände också att han är liksom, han hade sin roll och var liksom begränsad i den på något sätt. Men honom har jag aldrig känt som att jag älskat på det sättet. Nej. Det är lätt, och då vill man ju hamna i sin egen klubb på något sätt. Absolut. Men ni gick ju till Milan och de märkte. Nej, jag köper den också. Pippo var ju James Keane skulle jag kunna slänga in som Djurgårdsspelare också. Ja. Som en liten doldis. Mm. Vilken aktiv spelare hade du velat ha som kapten i ditt lag om du också spelade? Så du är en spelare här och så har du en medspelare med som är kapten som du vill ska visa vägen. Oj, vad intressant val av Jesper. Men vad i helvete? Det här måste... Det här är... Okej. Jag och Fabbe väljer Van Dijk. Sabri har valt Christian och Ronaldo. Största egot i världen. Ja, och Jesper väljer Ödegård, som också är lite skumt. Jag valde mellan Messi och Ronaldo. Kände att... Alltså, du vill bara ha en bra spelare. Jag och Ronaldo hade varit mer kompatibla. Och nej, men alltså, vadå? I United 3 också. Det är ju bra att det är den 3. Alltså, nu svartmålar du själv som person. Du är mycket varmare än den bilden jag får av Ronaldo. Så det, är det. Det här är ju en person som har tagit av sig kaptenstilen och kastat den i backen för att han inte fick målet av Nani då. Lugn. Det är en kapten för dig. Det är... Tänk att spela med Ronaldo. Ha han som kapten. Den personligheten att alltid vilja vinna, oavsett. Ödegaard, det är en förlorare. Han kan vi plocka bort direkt. Vem vill ha han som kapten? Va? Värsta förloraren av alla. Han vill man inte ha. Van Dijk, han har ju visat att när det går lite tungt för laget, då viker han också ner sig. Ronaldo har aldrig vikt ner sig. Han skulle aldrig vika ner sig. Men han passar min personlighet. Viker ner sig ganska mycket i United. Han kommer till träningsanläggningen. Han, det måste vara max på allt. Allt måste vara bra. Maten, pappa. Det är exakt jag som du kan svänga ut, ta svängarna, kan käka någon kebab. Han är där, han är på hörru. Ingen jävla kebab, du ska passa med bollen. Vi ska göra armhävningar efter vi gör mål. Och sen ska vi ut och festa. Tvärtom, han tycker det är bra om du går och blir fet i kamp. Då gör ju han fler mål. Det är jättebra. Går du och funkar ner dig själv. Det är jag som ska passa bollen, men jag har inget problem. Han är ju mån om att han själv är väl. Han är inte mån om att du mår bra. Han är mån om allt. Han är mån om att vinna. Och jag vill också vinna. Han är mån om att han vinner. Det är det, han är inte mån om att laget vinner. Han är mån om att han vinner. Det är din Barca. Det är ditt sätt att se på det. Alla har väl... Alla, alltså, nej. Jag köper ändå lite vad du säger. Alltså, jag valde mellan han och Messi. Jag tänkte, jag vill spela med världens bästa spelare. Och då kände jag så här. Är Messi min kapten? Alltså, jag vet inte om vi helt passar. Sådär.
Men personlighetsmässigt Ronaldo, och sen du utanför plan, på plan, alltså bara ha han i laget, vet du, han kan avgöra när som helst själv. Alltså det är klart att det är en vinnare vi har att göra med. Det är ju ingen snack. Men jag vill ha någon som jag känner leder laget. Ja, det är en i laget. Ni behöver hjälp. Jag är ju där mentalt. Jag är en vinnare själv. Ni är så här, vi behöver Van Dijk som ska pusha på oss. Alltså så känner jag lite. Men Ødegaard får du gärna förklara. Absolut. Det finns ju olika ledarstilar. Jag vill ha en ledare som jag tycker om. Och Martin Ødegaard tycker jag om utan att känna honom. Jag tycker han verkar vara en otroligt trevlig, sympatisk människa som är en väldigt bra fotbollsspelare men som lyfter sin omgivning. Och jag var lite inne på det spåret med Son faktiskt i Tottenham för att det är lite samma feeling att så här, om han säger någonting så skulle jag bara så här, jag köper han är för snäll. Nej, men det beror på vad man lyssnar på. Management by Fair, det lyfte jag ju fram förra veckan med Roy Keane, men jag tror själv att jag hade bara så här, och den där jävla idioten, nu skriker han igen på mig liksom, det där orkar inte med. Ødegaard i klapp på axeln, och honom vill jag springa för. Och ni minns ju min karriär som jag målade upp här för några avsnitt sedan. Ni vet ju vem jag var, en löpstark Johan Elmander typ. Ødegaard sätter in bollarna till mig. Jag hade missat många mål, men han är där med tummen upp och vet att det kommer en ny boll här snart. Så att, jag tycker det är helt, jag reagerade ju när Arteta tog ut honom. Att Arteta tog ut honom som kapten, det reagerade jag på. Men jag tycker att det var helt rätt val. Och också hur han är så här, lever med publiken. Man ser ju ofta Ødegaard elda igång publiken. Så att han är ju Vi måste gå vidare tyvärr, för vi har tre tillfrågor. Jag hade kunnat vara Zlatan om han var aktiv. Du behöver tydligen Nej, men jag har ju den mentaliteten själv att vinna. Om jag missar en pass, jag vill inte ha en klapp på rumpan. Det har vi märkt i utmaningen. Va? Fabbe fick ju för sig 0-1 igår på tävlingen i fotbollsmorgon, såg du det? Ja. Vi går vidare. Vilken aktiv spelare tror du kan bli den bästa tränaren? Jag svarade Harry Kane, sen har vi Toni Kroos på Fabbe, Van Dijk på Jesper och så har vi Thiago på Sabri. Fyra olika svar. Toni Kroos. Känns som en innermittfältare, gärna. Exakt. Verkar vara en reko snubbe liksom. Det är bra. Thiago. Ja, men det är ju tar vi spelskicklighet så är han ju fortfarande, alltså han är ju topp i världen. Alltså de egenskaper han har som innermittfältare är ju helt otroliga. Sen är det ju det här att han är väldigt mycket skadad, men alltså han förstår ju fotboll på ett helt annat sätt än många andra spelare där ute. Ett geni skulle jag säga. Och det är väl lite, om att kolla lite Xabi Alonso, är det lite samma sak. Thiago har varit i Premier League, han har ju varit i landslag och det har varit i Bayern München och sådär. Jag tror att han skulle kunna bli en fantastisk tränare. Han har fejdat ut i Liverpool alltså blivit lite bortglömd, han har varit skadad. Otroligt. Men alltså han hoppade ju den här senast. Alltså, vad har han för ledaregenskapen då? Vet vi någonting om det? Det är det jag känner, men jag är också lite frågande till. Men jag tror att det känns väl som att det känns som att det inte är någon. Han har ju aldrig blivit en kaptensbindel. Det behöver man kanske inte göra heller. Tror jag faktiskt att man ska ha visat att man har... Jag vet inte om han någonsin har haft en kapitensbindel eller inte, men det känns som att den respekten av hans begåvning... Det tror jag är en förutsättning. Alltså, det finns två saker man tittar på. Det är ju fotbollskunskaper och ledarskap. Mm. Och visst att han men behöver inte vara kapten för det. Nej, men det tyder ju på att man är ledare. Ja, alltså, då har du ju det kvittet i alla fall. En fantastisk fotbollsspelare, men jag är skeptisk. Van Dijk var jag också inne på, men jag hade dem förra. Livet valde sig också hur han styr och ställer på planen liksom. Och verkar vara ingen som alltså det var efter den här tavlan som han och Alisson stod för mot Arsenal, hur han liksom eldar igång han ser inte ner på sina lagkamrater utan. Men det låter som att du skulle snarare vilja ha honom som kapten. Men det var ju lite tråkigt val. Ja, men, det var ju ett bra val av er, men jag skulle kunna ha någon som kapten också. Alltså så här, rent genimässigt fotboll. Thiago kan ju mycket mer fotboll än Van Dijk. Det är min känsla. Bara för att han är en enkel analys. Platt analys. Vem är lik Xabi Alonso? Det är det vi gjorde. Sen är de olika spelare. Ja, men jag tror att Van Dijk, det skulle bli en ish-kompani av honom. Alltså, han har en bländande... Kompani med jättebra tränare. Nej, han är inte. Thiago har en bländande teknik. Men det finns ju många spelare som har jättebra teknik som känns som att de kan ingen fotboll. Nej, men alltså, om vi pratar om här De Serbio och där Thiago skulle kunna gå in och göra det som dem. Det
förändra fotbollen. Det hade inte Van Dijk. Jag valde Harry Kane bara för att jag tycker att han, just den här egenskapen att han liksom kan droppa ner banan och ser. Han är ju som en playmaker från en nya position. Så trots att han är striker och ligger högst upp så kan han också förstå spelet och är han en ledare. Han är inte verbalt. Nej, det var ju det jag satt mig emot när jag kände att han kan inte prata. Det är det som är problemet. Nej, jag vet. Det tror jag behöver kunna. Ja, han kommer mumla fram grejer i omklädningsrummet, men det finns ett ledarskap där. Han får ha en ass som pratar bara, så får han lägga upp taktiken. De här två går ihop tillsammans. Men fråga 4. Vems drömmål hade du själv att göra? Och... Det måste vänta, om man får stanna kort i den här, så också är det viktigt att spelarna, alltså de här, under sin karriär haft tränare som varit väldigt lyckosamma. Som kan ju inspirera spelarna. Ja, just det. Alltså den aspekten. Det har väl alla. Det har alla. Förutom Harry Kane då? Ja, nu har ni det. Något oskäl. Ja. Nej, men det är en bra poäng. Vilket drömmål hade du själv velat göra då? Här tänkte jag lite annorlunda. Här kan vi säga att jag var inne på... Så här, först var det typ det snyggaste som jag hade velat göra. Men sen kände jag måste också betyda mycket för att det är lite häftigare. Mm. Så att, vi kollar väl. Jaha, vi gör så här. Ja, jag valde då helt enkelt... om eventuellt ett tråkigt svar, men jag kände bara så här. Ja. Det är en VM-kvartsfinal. Han dribblar av hela jävla England. För sin hemmanation. Det finns också den här rivaliteten mellan England och Argentina, Falklandskriget. Mm. Det finns så många dimensioner i det här målet. Det är ju därför det är liksom goal of the century. Om det är något som jag ska välja så är det ju. Ja. Det finns det en miljon Messi-mål att välja, men det här är ju ändå kombinationen av snygghet och tyngd. Nej, verkligen. Jag tänkte på många mål. Mm. Den här liksom dök aldrig upp. Det är en bra shout. Mm. Sen har vi... Vem då? Vi skickar upp nästa. Jag har alltid så här, när jag har så här, klart att tänkt in i framtiden drömmål. Vilket mål jag hade velat göra, då har jag landat i att min dröm har alltid varit att runda målvakt och lägga in bollen i öppen kasse. Alltså den känslan. Och då är det alltid det här målet jag tänker på. Just att han är fri från halva plan. Får beskriva för lyssnarna. Det är... Ja, men det är Champions League semifinal 2012. Chelsea är ju vidare, ska sägas, vid det här läget. De försvarar ju. Och sen Barcelona tryckte upp hela laget. Fernando Torres får bollen på halva plan. Har ju varit usel i Chelsea. Superhånad. Kommer fri från halva plan med Victor Valdes. Rundar honom. Lägger in den här. Det är lite som att typ Nicolas Jackson skulle göra det idag. Fast haft ännu sämre. Ja, men, nej, ja, men, liksom. Men alltså, hade jag fått välja typ av mål att göra, så är det att runda målvakten i en viktig match. Till exempel avgöra ett derby mot Gnaget. Komma fri framför norra. Runda målvakten. Gud vad jag inte tycker det är snyggt. Och sen bara lägga in den. Är det inte snyggt? Det är kanske en härlig känsla. Nej, jag tycker det. Så det är... Det är här, och då är det här målet jag tänker på. Det är kyligt att runda målvakten kan jag ändå tycka. Vad har vi nästa då? Är det Sabri eller Jesper vi skickar upp? Sabri. Ja, EM 2000-finalen, David Trezeguets avgörande mål då, mot Italien i förlängning. Och när man gick igenom det här, då kände jag så här... Alltså, det finns ju, som du sa, otroligt många snygga mål. Då kan man välja en bicicleta, man kan ju välja så där. Men det här målet är ett, det är ju jäkligt snyggt, det får man ju säga. Ja. Men han avgör här. Ja, det, här. Det finns inte slut här. Sliter av dig tröjan. Det är euforin. Alla blickar på dig och det blir så glädje. Du har precis vunnit ett EM mot ditt land. Så kände jag bara så här. Men det är här jag landar. Den här vänster halvvolleyn upp i taket bakom det Toldo som står va? Mm. Och bara känna att här är matchen över. För att du kan ju göra en 2-0 och så är det 20 minuter kvar. Då kommer jag ändå vara bajsnödig de 20 minuterna. Som typ Robin, alltså som mot Kalmar liksom. AIK vann SM-guld. Det är lång tid tills man blir matchhjälte. Här är jag och blir matchhjälte och skriver in mig i historien. Så jag fastnar för det här målet. Jag gillar det. Jag gillar valet. Jag har missförstått lite här. Jag tycker era är mycket bättre. Men jag tog det snyggaste målet. Alltså, det är inte fel. Nej, men det är Dimitri Payets mål mot PAOK som jag tycker är det världens snyggaste fotbollsmål. Nej, Ramsays volley mot Galatasaray snyggare. Fast det är lite flyt. Ja, jag menar det. Alltså det som är viktigt, det finns ju en spelare i världen. Det finns ju ingen spelare i världen som har gjort snyggare mål än Zlatan Ibrahimovic. Det är ju, han är ju nummer ett i världshistorien på att göra snygga fotbollsmål på olika sätt. Klackar, skott, dribblingsräder. Han har hela registret. En som är där bakom och slåss, det är ju faktiskt Dimitri Payet. Som har gjort han har inte gjort lika många mål, men han har gjort väldigt många snygga mål. Och då är det, då är man ett geni när man kan göra så många olika typer av snygga mål. Och det här målet är helt brutalt, men det är ju ett totalt ointressant mål. 2-0 mot Pau.
Det är klart att jag hade gärna fått trycka in det här i ett derby. Ja. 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 Exakt, Alexander Isak typ kunde. Ja, nej men exakt. För det är ju så att när man alltid ska måla upp ett mål, för mig har det aldrig varit att avgöra en VM-final för Sverige, för jag har aldrig varit realistiskt eller kliva ut i en Champions League-final, utan min dröm i hela mitt liv har alltid varit att släcka Djurgården. Det levde ju inte särskilt länge det målet. Gjorde det inte för Fabbe heller, även om man trodde det. Men skulle jag någon gång få göra det, så är det ju det här målet på ett fullsatt Råsunda då, från Dimitri Payet. Det hade varit kul att få kombinera mål och match. Ja, vi hade väl kanske också landat i derby, men då hade jag ändå tagit Zlatans pissa mot England. Att då gör det över... Ja, nu. Ja jo, absolut. Ja. Ja. Absolut. Ja, men jag förstår, det här är otroligt snyggt. Alla som inte har sett det får väl gå in och söka upp det. Är det en hörna? Ja, det är en hörna. Drar han till direkt på volley? Nej, det är lite halv. Eller är det halvvolley? Ja, lite halv, men det är fruktansvärt snyggt. Alltså, det finns inga... Och bågen är liksom så att den bara... Den bara borras. Den bara borras. Jag tycker Ramsey är snyggare. Ja, jag har sett det också. Det är ju brutalt också. Men jag gillar det här med... Återigen, för att det är Ramsey. Han gör ju aldrig om det där. Paje gör om det där. När han går dit med materialen som Anders Svensson, då sätter han upp den igen. Men kolla på den vänstra bilden också. Man ser att han... Timingen här, alltså på Ramseys mål, det är som att han sätter ner vänsterfoten, som att han sätter ner stöd i benet. Så råkar bollen träffa honom, typ. Det ser lite konstigt. Nej, alltså du ser hur Paje gör det här rent tekniskt. Ramsey slänger ifrån. Ja, möjligt. Men se hur Paje, hur han liksom estetiskt med kroppen. Det hade ju Zlatan också gjort. Alltså så här, han har sån koll på vad han gör. Ja, men det... Vilket ju hade fallit när jag hade gjort det, att det hade ju alla sagt som Miram sett, det är bara tur. Och det hade väl fått köpa, men det här är ingen tur inblandat, utan det är rakt igenom klass. Men ingen har valt en frispark. Alltså en så här avgörande frispark. Då är det Beckham mot Grekland. Men alltså förstår, det hade man ju det här händer ju i en match, så det är svårt kanske för du vet supportrar, och du vet, det kommer ju impulsivt. Ja, det kommer ett inlägg och så blir det skott och så blir det mål. Men en frispark ändå, då det är som att tiden står still. Hela arenan och alla de bara väntar på dig på så sätt. Och den där frisparken, alltså att få avgöra på ett sånt sätt, det måste ju vara en helt sjuk känsla. Och ta sitt land till VM. Ja, mycket. Men sista frågan vi fick, vilket lag kommer floppa i Champions Leagues slutspel? Vad har vi då för svar här? PSG, fyra olika. Bayern München på Sabri, Barca på Fabbe och jag har... Får jag säga först? Ja. Barca, det är ingen flopp. Jag tänker det också så. Jag kände att väljer man Barca, så det är lite så här väntat att de kommer. Nej, det är alltid. Och de mot Napoli är det en flopp. Enligt oddsen så ska de knappt gå till kvartsfinal typ. Alltså, är det så? De är inte favoriter mot... De är lite Napoli. Favoriter mot Napoli. Men jag vet inte om det är... Då är de inte knappt. Jag vet inte om det är flopp eller? Om de åker på Napoli så tycker jag att det är en jätteflopp. Oavsett hur trögt det går och Kachavi Napoli är lite dåliga just nu. Mot Napoli så kanske... Vad innebär att Bayern är flopp då? Att de ryker i... Ja, nej, men jag tror att Bayern är ju second favorites efter City. Att vinna den här... att vinna Champions League. Och i min bok så tror jag faktiskt att Bayern, beroende på vilka de möter, kan ryka redan i kvartsfinalen. Jo, men är det en flopp om de ryker mot City? Om de får City och ryker på City? Det är ju bara... För Bayern är det ju... Alltså, alla som möter City kommer ju inte vara en flopp. Men möter de PSG? Möter de något av de andra lagen? Eller Arsenal? Eller något annat? Då är det nog en ganska flopp om de åker ut. Om de möter de här tre lagen, tror du att de åker ut? Det tror jag att de kan göra. Kan inte Barcelona... Men PSG kan de absolut åka ut. Alltså jag tror ju Arsenal kan de åka. Alltså Arsenal, visst. Det är så här, men det är ändå, alltså de kan få till det. Alltså jag var ju skeptisk innan, jag var ju så här, de kommer åka ut mot Porto och sådär. Men nu börjar jag se tendenser av att visst. Alltså jag valde Arsenal för att jag, just så här lottningsmässigt också, jag tycker man ska aldrig räkna bort Porto, de är alltid lite oberäkneliga. De har ganska bra form nu i ligan och inte förlorat på ett tag. Säger man ju dock alltid jag gillar att de är ute i åttondelsfinal. Jag vet inte, men kanske, men jag känner att det finns, jag hoppas verkligen att Arsenal går vidare för jag vill ha dem med, men jag vet inte, vi får se. Jag är lite tveksam. Bayern München och PSG känner jag mig tryggare med, men PSG då? Ja, men de kan vi ju ryka nu mot Real Sociedad såklart. Jag får väl säga att de gör det. Annars är det ju inte så många favoriter som jag tror kan ryka. Nej. Utan jag tror att vi kommer få jäkligt fina kvartsfinaler. Mm.
Men PSG lever alltid farligt i en åttondelsfinal. Men de känns bättre i år. Nu till Danmark och till landets bästa lag för stunden och till den bästa spelaren i laget. Det har inte spelats en match i den danska superligan sedan den 4 december, men nästa helg då är det dags igen. Och därför måste vi kolla hur formen är på Midtjyllands och landslagets mittfältare Kristoffer Olsson. Varmt välkommen till Fotbollsmorgon. Tackar, tack. Härligt att höra på er när ni snackar fotboll. Sån inlevelse alltså. Ja, visst. Vilket lag tror du kommer floppa i Champions League? Jag hoppas inte du tar illa upp när jag nämnde din gamla klubb, Arsenal. Nej, alltså jag vet inte. Det känns väldigt öppet. Alltså, det är klart, City är bra. Jag vill ju att mitt lag är ju Real. Jag gillar att kolla på dem, så att de får gärna gå långt. Floppa, fan. Ska man snacka om de ska floppa? Det är bättre att snacka om de som ska göra det bra väl? Väl glädje. Ja, men det gör vi så ofta exakt. Också. Så Vilka vinner då? Är det Real? Köper. Ja, absolut. De går ju alltid långt ju. Fast nej, City vinner nog va? Man landar ju i det. Alltså, om man bara tänker tillbaka ett år i tiden när de möttes, hur jäkla mycket bättre City var då. Sen har väl Real med Bellingham kanske tagit något kliv, men City är ju favoriter. Sen återigen, Real har ju den här magin, så de kan ju såklart skälla vägen. Ja, det blir nog så. Ja. Men du, hur leker livet för dig i Härning? I Härning så leker det nog inte i superbra, tror jag. Vi är i Portugal nu på träningsläger. Vi har sista dagen här, så nu börjar man tröttna på varandra här. Nu har vi gått på varandra i 10-12 dagar och sådär. Så sista träningsmatch idag och sen drar ligan igång nästa helg, så det ska bli skönt. Det har varit en lång försäsong faktiskt, så att vi avslutade ligan väldigt bra också. Så att man vill bara köra igång. Så att, nej men det går bra. Mår bra och fysiskt har det varit bra och vi har kört på. Så att se fram emot att ligan ska dra igång. Ja. Det var kul att höra från ditt perspektiv de här turerna kring er träningsmatch som skulle vara mot Blåvitt. Vad var det som hände där? Var det så här, vi tycker inte möta det här pissgänget, eller vi skickar vår zombiesklubb istället? Nej, men det var väl så att den var inbokad. Vi visste inte heller om någonting förrän vi kom hit, tror jag. Och sen så var det ju att vi hade några spelare som är liksom kring A-laget men tillhör U19. Och de skulle ju åka hem och spela U19, Youth League mot Leipzig eller något, som var en viktig match för dem. Så då skulle ju fem, sex stycken åka hem, och sen var det någon som skulle bli farsa här som fick åka hem, och sen fick vi två skador så där, så att de ställde in den matchen och så fick Mafra spela den istället. Så det var väl inte mer med det, tänkte vi. Men jag har fattat att det blev en liten grej liksom. Men det var väl tur i oturen att det kanske blev som det blev. Men hur i vanliga fall då? Är det Härning man bor i om man spelar i Midtjylland? Klubben är ju, vi har ju arenan i Härning, sen ligger träningsanläggningen och klubben är liksom bildad i en liten by vid sidan av. Men det är faktiskt inte jättemånga som bor i Härning, det är inte Europas roligaste stad kanske. Nej, okay. Det bor lite folk runt omkring och så, men det är där arenan ligger. Ja. Hur trivs du med alltså allt som inte har att göra med fotbollen då i Danmark? Bra. Vi har ett väldigt skönt lag. Vi hänger mycket och det är säkert det som har gjort att vi har gått bra också. Att vi har haft den här, det är så klyschigt att säga lagsammanhållning och sånt, men det är verkligen asnice. Alltså vi har ju spelare från alla möjliga länder, liksom Sydkorea, Chile, Afrika, Danmark, Sverige, Norge, allting. Men alla hänger med alla. Och det är någonting som man uppskattar. Så att det är nice. Så nej, jag tror superbra. Och sen är det klart att man mår ju alltid lite bättre när vi vinner och går bra som lag såklart. Så att det är superbra att se fram emot andra delen här av säsongen såklart. Vi möter alltså Brøndby borta nästa söndag då, när allting drar igång igen. Och ni har ju gått väldigt starkt under hösten. Laget har gått bra. Hur har det gått för dig? Hur upplever du din säsong?
började väldigt bra efter sommaren när vi hade Europa-kval och första delen av ligan. Då kändes det superbra. Sen så åkte jag på en skada, så jag var borta någon månad. Och sen efter det, när jag kom tillbaka, så har det varit helt okej, stabilt. Så. Men vi har ju bara vunnit efter det, så att då får man ju vara nöjd om man gör det stabilt och vi vinner. Så att det har varit bra, jag ska inte klaga. Sen är det som alltid, man vill ändå göra det liksom. Ja, en annan nivå, och liksom att vi ska vara bra. Men man har också kommit upp i den åldern att man nöjer sig om man spelar på en stabil nivå och att vi vinner matcher. Det är där det handlar om. Liksom. Hur är det, du och Gigovic som kaperar ihop på mittfältet då? Ja, vi spelade väldigt mycket i början. Sen har vi ganska tuff konkurrens. Vi har en spelare som är i Uruguays landslag och även André Röme som ni känner till från Elfsborg. Så vi har bra konkurrens på alla platser. Men Armin har varit superbra här på försäsongen, så att det kommer säkert bli så. Vad skulle du säga att du har för roll på mittfältet i Midtjylland? Hur används du? Alltså offensivt kontra defensivt? Vi spelar ju fina 4-4-2, så att jag spelar en av centrala. Har en ganska fri roll offensivt, där jag får vara med i anfall, men även vara nere och bygga, och det passar mig superbra, för att det är egentligen då man får ut sina kvaliteter, känner jag. Sen är det klart att också som man blir äldre, man tar större ansvar, så att defensivt så har jag också en stor roll där jag ska vinna mycket boll och så, och vi spelar också ganska, ganska direkt fotboll, så att det handlar om att liksom gå framåt snabbt och liksom komma till avslut, komma till chanser snabbt. Jag trivs bra. Alltså jag har haft en roll som egentligen varit passat mig superbra, och jag ska inte klaga på den. Man har varit runt lite och haft roller och liksom kanske varit lite småsur med sin roll emellanåt i olika lag och klubbar, men nu ska jag inte klaga över att jag har en roll som inte passar mig, för den passar mig superbra. Vad är det för roll som du, när du blir sur, vad hamnar du för roll då? Nej, men när man får göra grejer där man inte kanske får ut sina styrkor, där man kan ha andra spelare som är bättre på mig än på de egenskaperna. Liksom så. Sen har man ju alltid varit så att man tar en för laget och liksom, alltid gör det som tränaren ska säga att man ska göra. Och liksom så. Men det är väl mer att man får göra de grejerna som man inte, eller som man är mindre bra på, och kanske inte får ut det som man är bättre på. Då. Lite så, enkelt. Hur mycket följer du allsvenskan? Ganska mycket. Har blivit enklare att se mindre och mindre. Men jag ser, jag har kollat AIK såklart väldigt mycket. Och framförallt nu när det blev en säsong, förra säsongen som blev, då blev man ju lite nervös ett tag och liksom följde det extra mycket. Så att jag följer med och ser de större matcherna och framförallt AIK såklart, så man hänger med mycket. Men det känns som att ända sedan du gick till AIK och sen till Krasnodar och så Anderlecht och Midtjylland, det känns som att oavsett var du är, även i landslaget, så får du mycket förtroende från olika tränare, du får spela väldigt mycket. Vad känner du själv, har du ett steg till i dig i din karriär nivåmässigt upp, tänker jag då? Ja, men det hoppas jag. Alltså kvalitetsmässigt. Jag menar, nu är jag 28. Liksom. Det är väl nu man ska pika och komma in i sin bästa kvalitet. Liksom, både på planen och vid sidan av allt sånt. Men just med det här med förtroende, så har jag väl också varit ganska medvetet val i min karriär själv också. Liksom, att man har kanske, framförallt att jag blev kvar här i Midtjylland, var en trygghet och kände att jag kände klubben och klubben kände mig. Att man tog det istället för att kanske gå till en klubb i en ännu bättre liga och bättre för att kanske spela ibland och liksom inte veta om det där. Så det har ju varit väldigt medvetet val också, för att jag, alla är olika, men jag trivs när jag har en viktig roll i ett lag och liksom får spela och göra det som man tycker är roligast. Liksom. Men jag hoppas absolut att jag har ett steg till. Sen om det är i Midtjylland att vi ska vara med i Champions League och bli ännu bättre här, eller om det vidare till en bättre och större klubb, det vet jag inte. Jag är här och nu och så, och trivs superbra, så vi får väl se vad som händer. Är ni fortfarande lika bra på fasta situationer? Vi har faktiskt varit det nu sista 6-7 matcherna, har vi varit otroligt bra.
Det är också något som ligger på en väldigt mycket. Jag tar mycket hörnor och frisparkar, så det är ju ett stort ansvar där för klubben. Satsar otroligt mycket på fasta situationer. Vi har haft genomgångar här nu på lägret där vi har gått igenom all data och liksom allting, så att, det är otroligt viktigt. Och så. Sen är vi inte på den nivån där vi egentligen ska vara då. Men vi är vassa, och det är jobbigt för motståndarna när man tar långa inkast från halvan och liksom alla sådana grejer. Det är inte roligt att alltså, försvara mot det. Nej. Men vi måste prata lite landslaget också, Kristoffer. Till att börja med, bara senaste tiden då, det har inte gått jättebra för herrarna. Vad är din analys av varför det har gått sämre senaste tiden? Oj, det är jättemycket. Dels är det väl att enkelt liksom att laget har inte presterat tillräckligt bra och liksom allt det här. Sen är det klart att om man ser på Jannes tid, så blev förväntningarna, fotboll handlar mycket om förväntningar. Förväntningarna gick ju upp när man gick till VM där och liksom gjorde det bra och slog ut de lagen på vägen. Då förväntar man sig ju minst det eller mer. Och nu har det ju inte varit på den nivån, men det är klart det var väldigt tungt att inte att missa mästerskapen. Liksom, för det är där det handlar om. Och då tror jag att det blir en stor grej utifrån, och liksom, det ska det bli. För det är ju den största sporten och mest intresse och allting. Men jag tror att det är många som, hon är också säkert att liksom, fundera på varför och liksom allting. Men ibland så är det bara tillfälligheter också. Jag tror att det kommer bli bra nu med ny tränare och lite nytt tänk och ny energi och så. Så att det kommer nog bara bli bättre, får man ju hoppas på. Sen är det också så där, det är upp till oss spelare eller till spelarna liksom på planen och prestera. För att det är många som spelar i bra lag och liksom så, och det gäller att få ut det i landslaget också. Och det är väl delvis en tränares uppgift, men också liksom upp till spelarna själv på planen. Tycker du att det har varit orimliga förväntningar på landslaget? Inte orimliga, men högre än vad som har varit. Att man i VM 2018 så gjorde man det, och det höjs förväntningarna, och så gick vi vidare från en otrolig grupp där i 2021, gick vidare och åkte ut mot Ukraina, och sen så åkte vi ut mot Polen där i playoffen innan och gjorde en bra match i 60 minuter, men förlorade på lite tillfälligheter. Det är sånt som man glömmer, men det är också sånt som avgör väldigt mycket. Så, och sen så blev det en grej när man skulle ändra lite system och ändra, och så funkar inte det, och så ja, det blev en liten ond cirkel, så om man säger. Det säger för mig också vad det har varit. Ibland så är det inte tillräckligt bra bara. Nej. För nu spekuleras det ju friskt i vem som ska bli nästa förbundskapten. Det ryktas om att det är nära med Jon Dahl Tomasson. Vad vill du se för egenskaper i en förbundskapten? Du som spelare, vad tycker du utgör en bra förbundskapten? Ja, men tydlighet framför allt. När det är så pass korta samlingar och alltså att det är väldigt långt emellan samlingarna och så är det tydlighet där liksom, och att det inte ska vara något liksom tydlighet. Och där tycker jag Janne har varit väldigt bra tidigare, och det är också det som gjorde att landslaget var bra de första åren. Gäller att hitta framförallt kanske de bästa spelarna, men hitta mixen mellan att kunna få ut det, men också ha det här som Sverige har varit bra på tidigare, liksom ett otroligt stabilt försvar och liksom att man ska kunna vara bra på fasta och kontringar. För att jag menar, det är så att kanske Sverige kommer gå långt i ett slutspel för att man spelar ut motståndarna, utan det kommer vara på ett bra försvar och vassa omställningar och individuella prestationer, men också det här liksom att man har några otroliga spelare nu som spelar på en otrolig hög nivå och liksom får ut deras bästa egenskaper tillsammans med det här Sverige med hårt jobb och stabilt försvar och kämpa för varandra och så. Så det är väl en mix av det. Ibland så kan också det vara lite annat med lite ny energi bara. Det ska inte underskattas. Nej. Alltså hur tätt upplever du att ni liksom landslagsspelare följer den här jakten på förbundskapten, och så här, hur känner man när man är så här, och det är en som tackar nej och det är två som tackar nej, alltså
Vad blir reaktionen av att så här, för ni tillhör ändå ett landslag och det är så här, oj, det är ingen som vill träna oss eller de, alltså hur har reaktionerna varit? Tycker du? Alltså, jag har inte snackat med så många liksom runt omkring så, utan jag får väl utgå från mig själv, och då har det varit så där att när man tränare och får ett uppdrag att leda Sveriges landslag, så ska det mycket till för att man inte ska göra det. Väl så man tänker. Sen vet man att alla kommer från olika situationer och olika grejer, så liksom att man ska inte döma för att någon tackar nej eller så. Ja, det är ett otroligt ansvar också som vilar på en när man har det, och allting runt omkring, så kanske inte alla är redo för det, och man analyserar varenda move man gör liksom. Så att det är ett otroligt stort ansvar. Men det är klart att man reagerar när man tänker att det har varit snack om en del tränare och det kommer nej. Och nej, men nu blir det de här i Danmark med, undrar jag, men vem blir tränare? Ja, inte en aning liksom. Ja, det är någon, snackade som någon, men det blev inget. Och det är klart att det, man reagerar, så är det ju. Men det är ju också på ett sätt bra kanske att det inte har blivit något, säger man, något stressigt. Att liksom det blir säkert rätt när det tar lite tid också. Mm. Vad tänker du om Jon Dahl Tomasson som tränare då? Har du någon, vad har du för uppfattning om honom? Nej, men den uppfattningen har väl att han var väl två säsonger var i Malmö och det var väl två guld. Så att, på det sättet, sen har jag inte jättebra koll på honom och så utöver det. Men han var ju en otrolig spelare själv, va? Så att, det kan nog vara bra också. Och sen har jag hört lite att han är ganska... Man har pondus och ganska hård och så. Det kan också vara bra. Så att det är väl den bilden jag har. Annars vet jag inte mer faktiskt. Kanske bocka av lite av det du pratar om med tydlighet och sådär. En fördel också att du förstår hans danska. Jag har ju ingenting när han snackar, men du borde kunna förstå den ganska bra. Alltså, hans var ju har ju varit tydlig. Tomassons danska har varit, den gör sig begriplig. Okej, okay. Jag tycker det har varit svårt. Och ja, bara Anders Brännström sa ju att han inte tror någonting. Men bara han håller sig till danskan, för det blir ju värre om man ska hålla på med det här dansk-svenskan. Det är ju, det blir nästan lite jobbigt, va? Ja, då får man bara ont i magen. Men vi ska släppa dig, Kristoffer. Men när kommer du hem till AIK igen? Man vet inte, men jag hoppas absolut spela AIK igen. Det var en otrolig tid och... ja. Jag hoppas verkligen spela AIK igen. Sen vet man aldrig. Man vet aldrig i fotboll ju. Det kan gå snabbt åt båda hållen. Så vi får se. Men jag hoppas spela AIK igen. Jag vet inte om du hörde det, men Henok Goitom gästade ju Tutu Balotto och fick ju frågan vem är den bästa han har spelat med i AIK-tröjan. Och han har spelat med ganska många bra. Mm. Men då sa han Kristoffer Olsson. Oj, wow. Nej, men Henok var inte så svårt att spela mot. Han tog ju otro... Alltså, det har man... lärt sig med åren när man spelat med några forwards. Det var bara slå bollen. Det var hans otroliga löpning. Alltså, man har inte spelat med många smartare än han. Så att, vi hade en bra kemi på planen. Men, ja, kul att höra. Mm. Ja. Stort tack, Kristoffer, för att du tog dig tid för att prata lite med oss. Ja, tack själv. Ha det så bra. Tack. Detsamma. Tack. Tja. Han hade ju, alltså, det är den där typen av värvningar man vill se fler svenska klubbar göra. Alltså, han dyker inte alltid upp, men han var ju i Midtjylland där och då. Mm. Och hade ju inte riktigt tagit en plats i danska ligan. Och då la ju AIK, som hade mycket pengar efter Isak-försäljningen, de slantade upp ganska ordentligt. Jag kommer ihåg att det blev ju ganska stor snackis om det. Vågar man lägga så mycket pengar på en ung spelare som inte ens är ordinarie i danska ligan? Så fick han ju den här tuffa starten, användes lite längre ner i banan. Och, premiär mot Häcken. Ja, men det fick mycket förväntningar. Han var, kändes nästan lite valpig i sin spelstil. Och sen då hur han förvandlades, Norling skolade om honom lite längre fram i banan. Och som Goitom sa i den här intervjun då, att när AIKs spel låste sig, då var det ju att man pratade i omklädningsrummet att nu måste vi ge bollen mer till Koffe, så kommer han lösa det här. Och det var ju, han var ju bäst i året 2018. Mm. Nu går vi till en liten paus, och när vi är tillbaka då ska vi prata stryktipset, och sen så kommer Gusten Dahlin till studion. Och där blåser matchen igång. Det är fullkomligt. Sen är det för skott. Och bollen slutar strax över ribban. Vi får åka till målvakten. Sicka, Sankt-Pilla. Kom igen nu då. Vilken dramatik.
inte Telia. Det här är Telia. Samla sporten smartare. Det är Telia. Hög tid för stryktipset igen och inte minst utmaningen. Men först tittar vi till förra lördagens kupong. Den såg ut så här då. Och det var 43 stycken som fick 13 rätt. Utdelning på 302 325 kronor. Gratulerar de 43 stycken som löste det. Mm. Jag tror jag sa till och med att Aston Villa skulle vinna med 5-0 mot Sheffield. Ja. Det är kul att du har ett rätt på kupongen, Fabbe. Det var jag som var ansvarig för våran den här gången. Och vi kommer till det. Spelar ingen roll. Vi kommer till det. En som klickar in. Utmaningen, den slutade ju då så här då. Jag och Fabbe fortsätter med våran kräftgång. Sju, jämna i alla fall. Har ni börjat skämmas eller? Det, alltså någonstans måste det ju komma lite. Jo, men Jesper, det är så 9-1. Det är inte... Vi pratar ju också, utmaningen handlar om pengar. Det har ju själv sagt. En smäll så. Ja, exakt. Jo, men... ja. Det vet du själv. Du hade samma problem men länge. Men en bit bort. Nej, men vi har en tuff start, men ja. Jag tycker vi ligger närmare än ändå. Vi är 27 lite brett och då är men är det, så här, det är bara en av oss tre som liksom går åt rätt håll. 8-8-9. Alltså 7-7-7-10-9. Alltså, jag vill bara säga vänta på den här kupongen bara. Ja. Det säger vi. Nu är det Ahlstrand som har ansvar. Hoppa. Ja, och dagens kupong då. Vi tar väl och tittar på hur den ser ut också. Och här är då Fabbe som har fått lägga våra rader den här veckan. Och så har vi Sabri och Jesper ut också. Och kan vi titta på match nummer 3 till exempel, där helgardering från mig och Fabbe tydligen. Helgardering från Jesper och spiket då. Sabri. Ja, Sablis rad kommer inte ge mycket pengar vid 13 rätt. Men du vill väl ha antal rätt. Du har missat att vi har ändrat om lite. Men jag tror absolut att Brighton har möjligheter här. Ja, Brighton är där. Att straffa Spurs. Det tror jag. Och fina procent på kryss 2 där. Men ettan är med. För att Spurs har ju en skadefri trupp. Och Son kan slängas in här i ett sent skede. Jag tror han börjar på bänken. Så att, här måste vi måla på. Ja, nej, men alltså jag utgår ju från att alltså så här, jag har ju alltid tittat liksom så här, procent vad svenska folket jagar procenten. Men nu gick jag in i den här kupongen och var så här, för att vad skulle jag bettat i den här matchen om jag fick en hundring per match? Så jag har verkligen gått in och analyserat varje match. Tottenham är 4 raka hemmasegrar. Brighton, när de ligger under är de inte så jäkla bra på att vända en match. Så det här tror jag att Tottenham tar ledningen. Men det är kört för Brighton. Så det är vi ska ju prata med en riktig expert. Vi sitter ju och leker här i studion, men vi har en expert på... Nej. Tycker väl ändå att jag får närma mig. Nej, inte än. Men du får prestera lite bättre. Framförallt får du lösa 13 rätt en gång först. Vi ska kolla på lördagens kupong tillsammans med Daniel Domeij från reducering.se. Och vi börjar med att fråga om den matchen bara. Tottenham-Brighton. Vi har helgarderingar här och så har vi en spiketta på Sabri. Vad tänker du, Daniel? Ja, men tjena först och främst. Tjena. Kul att vara med igen. Jag satt och lyssnade lite där på ert surr. Jag är ju lite inne på att Tottenham kan bli lite för hårt sträckat här. Alltså. Jag tror Brighton är lite på G. Alltså. Och, jag kommer vilja gardera den. Vi kommer se det lite senare när vi presenterar systemet. Vi gjorde analysen att vi utgår ju från höger här. Snarare än utgår från vänster. För att jag tror det är större chans att Brighton vinner den matchen än Tottenham. Eller? Du tror att det är större chans att Brighton vinner? Mm. Ja, den är tuff. Men du, Daniel, vi måste också bara prata om Europatips-segern i veckan. Eller segern, men ja, vinsten. Berätta om den. Ja, exakt. Det var ju synd att jag inte träffade en dag tidigare då på stryktipset, men det small till på Europatipset där då. Ja, ni har ju framme den där, precis. Mm. Det var rätt spännande faktiskt. Jag tror jag faktiskt aldrig har suttit kvar med 3 helgarderingar på de 3 sena matcherna. Det var nog första gången. I alla fall då det var liksom stora pengar på gång. Sen blev det lite antiklimax. Det stod ju 1-0 i alla 3 sena typ 75% av tiden. Så den här railen med popcorn och lite bubbel, den blev ju helt iskall. AM fick ju in 1-1 då på slump där 94. Det var ju tur det i alla fall. Då studsade upp. Ja, drygt 3 gånger pengarna då på utdelningen. Så det var skönt.
Men 13 rätt och 633 445 kronor. Ja, precis. Som då fördelas tror jag, till samtliga som har köpt andelar. Då. Ja. Det är lite olika. Vissa köper ju en andel, vissa köper upp mot ja, ibland 10. Liksom. Det är lite olika det där. Då. Så att, ja, är trevligt. Ja, skickligt. Men tillbaka till stryktipset då. Och vi kan väl börja med att titta på Jesper Hoffmans rad här på 1152 rader. Som slut så här då. Och initiala tankar när du såg den, Daniel? Ja, men igen alltså. Jesper är bra på det. Det är ett fint bygge tycker jag. Det är liksom, jag tror att vi är ännu mer nära varandra den här gången kontra förra veckan. Då var det ju något tecken som, ja, det var väl Swansea där mot Plymouth som vi var väl lite diffade oss en del på. Då. Och det hade men du rätt. Såklart. Ja, jo, rätt. Men samtidigt hade jag ganska fel då på Huddersfield där. Jag vinklade ju mer mot Sheffield Wednesday. Huds kastade väl in 4 mål till slut. Blev det inte 4-0 i den matchen? Mm. Så där var ju du rätt på det. Men ni är ute och seglar i match 7 här. Vi vet att Blackburn har ju precis sparkat tränaren. Då vet vi, det sker ju inte en förlust då. Ny tränare, då blir det alltid kryss eller en etta. Så där är Stoke, det strecket. Vi får se om Daniel kanske går in och hjälper till här. Ja, men Daniel sa också att man ska spika 18-30 i matchen. Det har inte, Jesper har inte lyssnat. Alltså, ja, det beror på. Alltså, man kan ju göra det. Om man sitter tajt på det med tecken, absolut. Då kan det ju vara en väg att gå, men ja, inte alltid. Nej, men okej. Okay. Och då ska vi skicka in den här i ert system på reducering.se då, och du har fått hjälpa till lite. Du får berätta hur du har resonerat då. Ja, exakt. Den här gången blev det då att jag adderade 3 tecken då. 3 halvgarderingar som blir helgarderingar. Det är ju då, vi ska säga, det är Fulham som är adderat. Det är Preston. Match 8 jag adderat 2:an på Preston, tänka sig, och så sen adderade jag även 2:an på Norwich. Så det är 3 halvgarderingar som blir helgarderingar då, och så sen har jag gjort ställt lite krav utifrån det här då. Ska vi ta kraven direkt eller? Ja, kör. Vi kör på det. Fulham och Norwich som jag adderade, de har jag faktiskt satt röd färg på och även lagt in Luton och Cardiff. Så det är egentligen en grupp då med 4 favoriter där jag har satt ett krav på att max 1 får vinna. För att göra kupongen lite spänstigare, men samtidigt har chans att få med både Fulham och Norwich då som favoriter. Lite rädd att lämna båda dessa. Sedan för att höja golvet då, utdelningsprognosen är ju lite högre på det här reducerade systemet kontra Jespers helt matematiska. Då gjorde jag lite spänst faktiskt i den här matchen ni pratade om, Tottenham Brighton då, har jag ju markerat 2:an där, gul ser ni, och även då Stoke 2:an har jag också markerat gul. Och faktiskt inte adderat 1:an där då. Sorry där för det. Men jag har satt ett krav här då på exakt 1. Så att det här är ju lite spänstigt då förstås. Det gör ju att vi spänner bågen lite grann då. Så minst exakt 1 av Brighton och Stoke måste vinna. Mm. Och då är det alltså 11:52 rader som har blivit på något magiskt sätt 3-8-8-8. Ja, upp och vänder på 3-8-8. Hur man återblev där, det blev Ulla sekreterare. Och så tillbaks då till 11:52, exakt. Så att precis lika stort system, kostar lika mycket som Jespers, men lite fler tecken. 3 tecken fler, samtidigt som vi ställer lite krav på det då. Och tar kontrollen över systemet. Som det händer helgen alltså, det är verkligen känslan. Och man får så mycket mer för pengarna här. Det är riktigt, riktigt kul. Men du, visst är vad jag tror på Sheffield United i helgen. Alltså Luton, där, jag är så nöjd med helgarderingen där. Alla tror att Luton nu bara ska liksom fortsätta sin streak med matcher de inte har förlorat. Men nu måste de föra matchen. Sheffield United åker dit och är underdogs. Perfekt läge. Ett problem, eller en grej som är i den matchen som jag inte tror folk väger in. Det här är 2 championship-lag som har mött varandra väldigt många gånger också. Så är det något lag som, alltså, de möttes ju förra året till exempel. Så det är en helt annan matchbild för Luton. Men de är starka hemma. Och Sheffield är usla
borta. Så. Ja, de är, ja. Vi, men vi kan ha krysset där. Vi kan drömma om Sheffield om ni vill. Ja, vad säger du, Daniel? Ja, vi kan väl konstatera att det luktar mål i den där matchen i alla fall. Jag har själv spelat på minst 3 mål i den där matchen då. Ni alla såg väl Luton här senast. Vilken trevlig offensiv, men vilka svängdörrar bakåt. Och så Sheffield United, det är väl svängdörrar precis 24-7. Exakt. Ja, men jag håller med dig, Jesper, där. Det är onekligen en sån match där hela kollektivet, det blir lite public på den ettan på Luton. Nu tror alla att de är bäst i världen, men det är inte jättestor skillnad på de där lagen i grund och botten. Alltså, så är det ju, om ens någon skillnad alls. Alltså. Så att, jag gillar också högersidan där. Har du något sista tips här till alla som ska sätta tänderna i den här kupongen? Något generellt bara, något lag som du tror att man kan gynnas av att klä på till exempel? Med glädje såg jag ju spiken här på Hall mot Swansea. Det är ju kanske den är ju rätt hårt sträckat, men det är ju möjligt att sträckprocenten kliver ner lite grann där med tanke på att den är lite översträckad i nuläget då. Men jag tror Hall är en riktigt fin vinnare där mot Swansea. Det är väl en spik att ta med sig till helgen. Sen kör vi ju ett andelsspel också igen då. Det var ju ingen succé på förra helgen då. Men vi lägger upp en till där. Fotbollsmorgon får ett eget system då som jag ska ratta. 100 kronor per andel, så det kan ni också hitta inne på reducering.se då. Hoppas vi på lite bättre, ja, kanske Europa-tips feeling även över tipset den här helgen. Ja, det ska vi göra. Kul. Stort tack, Daniel. Vi följer upp det här nästa vecka. Ja, men absolut. Tack så mycket. Vi ses. Trevlig helg. Hej. Samma, tja. Ja, andelsspel från vårt håll hittar man på dob.1/stryktipset om man vill rygga våra rader. Och Stryktipset, det är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB, åldersgräns 18 år. Och om man upplever problem med spel så finns stödlinjen.se. Vi tar en kort paus nu. Sen ska vi gå in i Fabbes lista och då har vi kommit till plats 10-6. Sen kommer Gusten Dahlin. Och bollen slutar strax över ribban. Vi får hårt till målvakten. Sicka, Sankt Pilla. Kom igen nu då. Vilken dramatik. Det här är inte Telia. Det här är Telia. Samla sporten smartare. Det är Telia. Ja, det är alltså de bästa niorna från 10-talet fram till idag. Plats 10-6. Vi börjar direkt med plats nummer 10. Och där hittar vi Edinson Cavani. Precis. Vi hade Higuain senast på 11:e plats. Nu Cavani. En annan Napoli-spelare. Det är tajt mellan de två. Ja, men det där var väldigt svårt. Det känns som att de ska ha platsen en före en efter. Higuain har väl vunnit med, men Cavani har gjort bättre målfacit, eller? Ja, så, han är väl PSG:s bästa målskytt genom tiderna. Det är så otroligt facit. Var grym i Napoli. Var rätt bra i United också. Och nu är Boca. När han inte fick vinna Copa Libertadores, men vi kollar hans målstatistik här, också spel som konstant levererat var den spelat, så det här är en pålitlig målskytt. Ja, verkligen. Det är bara. Ja. Sen är det ju nio där ute som har vunnit mycket mer. Men det här var ju verkligen. Alltså han har ju 140 mål på 200 matcher i PSG eller något sånt där. Det är något. Han har killen Mbappé leder ju där all time 242, Cavani 200, Zlatan 156. Ja. Mbappé före honom i PSG. 40 mål fler bara. Ja, det är ett par. Napoli var också en sjukt facit, någon så här 55 mål på 68 matcher eller vad. Ja. Så här. Det är galet faktiskt. Men han väldigt förtjust i honom också. Jag gillar honom mer som spelare än Higuain, måste jag säga. Han var ju mer Higuain mer boxspelare. Cavani är otrolig ute i spelet. Mm. Det är också därför han är lite strax före också. Han är lite härligare karaktär. Mm. Plats 9. Där hittar vi Wayne Rooney. Ja, Rooney, för om man tittar, han är inte lika många mål som Cavani, som är strax bakom.
Men just hur han bär United efter att Ronaldo lämnat för Real Madrid. Mm. Den säsongen när de går till Champions League-final 2010-2011 och säsongen därefter när han öser i mål. Då tycker jag att det är... Rooney var ju jättebra när han kom fram mellan åren 18-22. Sen är han ju inte jättebra kanske mellan 07-2009 när Ronaldo lämnar för United. Då blir ju Rooney... Då börjar Rooney växla upp igen. Ja. Och de säsongerna han har är han ju ruggig. Han är ruggig. Jag har lite svårt att veta om det är efter 10-talet eller innan. Men jag vill nästan ha honom högre upp. Lite högre. Impact han har på laget också. Liksom så här, för jag kan ju räkna ut bara vilka spelare du kan ha. Men alltså, du säger ju att han bär ju ett United liksom på sina axlar. Mm. Och är otrolig. Inte bara så här, han måste göra mål. Utan det, han har ju sån annan stor impact på laget. Så kanske att Wayne Rooney då... Skulle bara lite högre upp här. Men vi ska komma ihåg att det här är sedan 2010. Ja. Alltså, han är ju på din sida där. Jag har inte riktigt koll på... Liksom. Alltså, han är ju... När han kommer fram i EM04 är han ju... galen. Världens bästa spelare. Framtiden. Men sen är det ju några år där han inte är... Är han sämre då? Eller är det bara att Ronaldo sticker ut mer? Ja, kanske att Ronaldo sticker ut mer. Men han blommar ju ut igen när Ronaldo lämnar Real Madrid. Och då är det ju verkligen Wayne Rooney's United... Som han leder till en Champions League-final, till Premier League-titlar. För det är ju inte jätte... Alltså Uniteds lagbygge, jag har kollat på det när jag gjorde den här listan. Alltså de säsongerna, det är inte så många världsstjärnor i de lagen efter Ronaldo. Nej. Och ändå lyckas ta till Champions League-final, ändå vinna ligatitlar. Det är imponerande. Och sen dock, ska det nämnas... Kör! Ja. Dock ska det nämnas, men han får vänta lite. Dock ska det nämnas att när de vinner Premier League-titeln, alltså efter City 2012-2013, det är väl kanske mer Van Persies ligatitel än Rooneys. Mm. Men innan dess, fantastiskt. Jag kan köpa just eftersom det är från 2010 framåt. Plats nummer 8, nu börjar det ju brännas ordentligt här. Ja, då Haaland. I Haaland. Jag känner ändå att han måste vara med och han har också levererat under många år nu. Det är fler än bara den en halv säsongen i Manchester City, utan det är ju tidigare säsongen i Dortmund. Det är också i Salzburg, ska man inte glömma den CL-hösten han gjorde där. Gå till Dortmund, leverera direkt, leverera från första dagen i Manchester City. Redan vunnit skytteligan två gånger. Redan vunnit skytteligan två gånger, vinner väl en tredje gång nu. Nej, jag har inte gjort så många mål i Champions League den här upplagan faktiskt. Ja, du var Champions League så? Ja, Premier League kommer ju exakt. Men han har redan slagit målrekordet i Premier League. Bara en sån. Men det här får mig, det är en svår avvägning såklart, ganska kort tid. Men han ska ju vara med. Så bra han hit svarat igen. Och om han leder ju den här listan när vi pratar 20-talet sen. Det gör det kommer han göra troligtvis. Men plats nummer 7 då. Men det är klart, det är inte lika rolig spelare som Rooney. Nej, det är det. Är roligare att prata Cavani och gamla. Nu börjar det bli riktigt tunga gubbar här. Det går fort. Aguero. Han ska ju in. Här nu börjar han ska ju in. Nu gäller det bli svårt att alltså, sortera in spelarna här. Nu blir det tufft. Nu kommer chatten brinna. Och det är jag redo för. Och här har vi Aguero. Jättebra att komma dit. Levererade direkt till City. Och nej, kan inte City. Det måste vara, han var ju där 11-12 va? 11-12. Ja. Det är väl Citys alltså största legendar. Det är väl deras alltså den största spelaren som drar på sig City-tröjan. Ja, måste jag säga. De Bruyne är väl där utmanar nu kanske och David Silva. Nej. Ja, Silva kanske inte De Bruyne, men Aguero. De Bruyne kommer ju vara där. Nej, kommer han aldrig. Ärligt talat, De Bruyne skickar hem en Champions League-buckla till här nu. Ja. Du klart han kommer göra det. Ja, men just den där ligatiteln han skjuter till dem där 2012. Det den kommer alltid. Det var ju Balotelli absolut. Sommaren 2011 gick han då till ifrån lite. Så nej, men det är nästan lite konstigt att se Barcelona där på klubb. Dock aldrig vunnit på skytteligan Premier League. Jo, en står ju det där. 14-15. Ja, just det. Men bra facit då. Men han hade ju alltid en muskelskada. Ja, ska jag. Runt december, januari där. Men gjorde att han missade 6 veckor. Ja. Och då var det inte lika lätt att vinna skytteligan. Eller alltså, det är inte lätt nu. Det gjorde ju omöjligt som Haaland gör så mycket mål. Men hade du en sån skada, då försvann det oftast bort. Ja, men alltid. Just... Gjorde inte många assister alltså.
Nej. Men det ska ju inte han göra. Men, bara. Det där är ju jättemånga syster. 32? Ja. Nej, 92. Jaha, sorry, det är jag som inte ser något. 92 är bra, förlåt. Plats nummer 6. Vad bra att ni rättar mig. Lewandowski. Här är det så här, det är en smaksak. Ska jag göra personligen, så tycker jag min subjektiva åsikt är egentligen Agüero högre. Det är mig. För att det är Agüero. Men här måste jag vara lite objektiv. Men det är din lista. Allvarligt talat. Men jag tycker Lewandowski är lite bättre än Agüero. Jag tycker han har lite bredare register än vad Agüero har. Och just på den nivån. Båda har levererat under oerhört. Jag håller Agüero högre. Gör du det? Ja. 500. Men jag är lite färgad där. Jag har ju sett honom så mycket mer också. Ja. Men jag tycker att han har ju verkat lite för länge i Tyskland liksom. Men hans facit i Champions League säger ju hur bra han är. Alltså, jag ifrågasätter inte Lewandowski, det vill jag vara tydlig med. Kolla antal mål. Och i Polen också. Ja. Vad säger Sabri? Ja, men det... Nej, men jag är ju stundtals, jag är jättebesviken på listan överlag, så jag vet inte riktigt hur jag ska koppla. Nej, men Zucker ska väl in här någonstans. Ja, vad är det för grek som ska in nu då? Samaras. Han kommer. Jag blir förvirrad, för det finns ingen röd tråd. Jo, det är anfallare vill. Vad är det du ska för röd tråd? Ibland är det så här, men han har vunnit titlar. Och sen andra är så här, han var en bra målsprutare. Han var lojal mot sin klubb. Jag ser ju liksom inte. Jag listar de bästa fotbollsspelarna. Ja, du har ju missat så många. Så vilka då? Vilka nummer får du nämna de här? Oliver Giroud, vart är han? Nämna honom med de här kan du inte göra. Men vänta nu, vi pratar ju lägre ner på listan. Och vi har Fernando Torres. Han har vunnit. Torres var ju för fan värdelös. Han har gjort ett mål. Torres sitter tolv. Sluta nu. Två Europa League. Europa League. Ett VM. Och två EM han vunnit på 2000-talet. Han var inte tongivande. Nej. Han var inte på topp 100. Han har varit tongivande i Spanien. Gidetti för det. Han har vunnit Europa League, man har vunnit Champions League, man har vunnit VM, man har vunnit två EM. Jo, herregud. Men Europa League. Han är med i Immobile. Vad Östin mål ett lag som absolut inte ska komma över topp 5 i Serie A. Var det har han med? Men alltså du vet, men fortsätt med din lista. Men Giroud skulle kunna vara med där uppe. Det håller jag faktiskt med dig om. Giroud och Fernando Torres ska vara med här. Nej. Ni tänker bara, han floppade sen när han gick till Chelsea. Han är helt otrolig i Liverpool. Aubameyang har du inte med. Nej. Aubameyang har du inte med. Det här är från 2010 och framåt. Du måste komma ihåg det. Det är faktiskt det är de här titlarna bra. Jag nämnde nu är 2010. Nej, men Torres är slut. Men vi måste gå vidare. Ja, men det blir kul att se var Zlatan hamnar. Han ska ju vara topp 5, men det blir väldigt intressant att se till nästa vecka. Men Aubameyang har du missat och där. Nej, jag har inte missat honom. Han ska inte in där. Ah, okej. Okay. Det är det jag menar med röda tråden. Diego Costa är ju med. Nu Costa. Giro, hur har man inte med Giro? Så ska vi ta en paus. Nästa vecka då, som sagt, då blir det plats 5-1. Vi ska prata Champions League med Gusten Dahlin. Det var ett bra tag sen, men nu ligger det äntligen runt hörnet, Champions League-slutspelet. Det säkraste av alla vårtecken som vår gäst och TV4s stjärna Gusten Dahlin brukar kalla det. Och såklart har vi därför bjudit in honom till studion denna lördag. Välkommen tillbaka till Fotbollsmorgon, Gusten. Tack snälla. Hur taggad är du på Champions League-slutspelet? Mycket taggad. Det här är ju liksom starten på sluttappen av säsongen. Den internationella ska sägas. Så att det känns jävligt roligt att komma igång igen efter två ganska märkliga fotbollsmånader. Jävligt upphackat. Det är ju en intensiv jul- och nyårsperiod från England. Men sen så är det många uppdelade omgångar och det är mycket kuppspel och omspel och superkuppspel. Så att det känns skönt att återgå till liksom slutspurt i både ligaspel och inte minst i Champions League, där man vet att alla kvarvarande lag med final- och titelambitioner kommer ställa bästa laget på banan. Mm. Har din relation till Champions League intensifierats på något sätt när du jobbar med det så nära, eller är den som den var innan du började arbeta med formatet? Jag vet inte, det är väl klart att
på ett sätt så har den ju intensifierats i och med att den är en större del av ens arbetsliv än vad den har varit tidigare. Men peppen och entusiasmen och kärleken kring och till Champions League är nog oförändrad. Mm. Det har bara varit jävligt roligt och mäktigt och privilegierat att få jobba med den. Och, amen, sen så kan väl jag också ibland hamna på den sidan att man missar en del av njutningen när man jobbar. Mm. Men så är det ju för alla som i den här branschen jobbar med, med matcher. Många tittare kanske tror att bara för att man jobbar med en match, i synnerhet om man är på plats, så är det liksom popcorn och bärs och luta sig tillbaka och njuta av 90 plus tillägg fotboll. Utan det är ju snarare så att man är lite överallt men inte i själva matchen. För att man ska få ihop en halvtidsstudio och en efterstudio och det ska vara intervjuer där. Och Kim sitter med något rit och Lustig ska ha något annat och Frida har någonting på gång nere i Milano och Lund måste få den här frågan och sådär. Så att det är mycket det som försvinner. Sen är det som jag såg inte ens första halvlek, vad fan. Nej, men ibland så kan det vara lite så att man kommer hem och ser liksom så här, var matchen bra? Jag vet inte riktigt. Jag vet vilka detaljer vi har pratat om, men jag vet precis inte hur hela bilden var. Nej, så det är väl så, på så sätt har det ju förändrats. Ja. Jag fattar. Och så är det då åttondelsfinalerna som är upplagda för ett ännu roligare nästa steg, eller hur? Eller hur ska man se det? Nej, men verkligen. Och jag tillhör ju kategorin Champions League-konnoissörer som gillar att de stora elefanterna dansar med varandra. Mm. Den här säsongen var ju lite på förhand upplagd. Alltså, vi saknade Liverpool och vi saknade Juventus och det kändes väl som att gruppspelet var lite en transportsträcka mot slutspelet. Och sen så följer sig åttondelarna så att om det slutar som jag tror så kan det bli kvartsfinaler där den ena kvartsfinalen är bättre än den andra. Mm. Och trädet byggs och det är klart och sidorna finns på pränt och sådär. Så att, jag tror att vi kommer få en jävligt rolig slutspelsvår. Ja. Vilken är drömfinalen för dig? Vi pratar bara att tippa mästare och sådär, och så gör man det tidigt och så är det svårt för man har inte alla förutsättningar. Men om du bara får välja så här, den clash som du helst skulle se där i maj, eller är det juni till och med? Det är väl första juni i år. Så chansen finns ju för ett El Clasico. Och det vore ju någonting. Det har ju aldrig varit en Champions League-final. Nej. Real Madrid mot Barcelona. Även fast jag inte tror att Barcelona kommer vara i närheten av en final, så det är väl klart att den hade kittlat. Ja. Den hade lockat. Mm. Säger ni? Arsenal mot Bayern München. Harry Kane ställs mot sin gamla rival i kampen om bucklan. Tycker jag hade varit någonting. Om Arsenal kan ta sig hela vägen dit. Så jag säger det. Nej, men Real. Såklart. Man vet ju att jag vill ju inte ha City eller Inter i någon final. Så. Men kanske, och då är det så här, tänker jag så här, vilken kan bli den roligaste matchen? Och då är jag lite inne på kanske Bayern München, kanske PSG. Att det kan hända ganska mycket grejer i de där matcherna. Att det kan bli mycket mål och sådär. Fick du den finalen 2020? Ja. Stendöv. Ja, men nu är det lite annorlunda för publik. Ja, alltså det är klart att det är andra förutsättningar nu, såklart. Ja. Wembley och fullsatt, och det är något annat, självklart. Precis, det är på Wembley också. En ganska viktig krydda för min match där också. Ja, just det. Det är helt läckert. Ja, men Sabri, du har ju fått i uppdrag att ta fram din spåkula inför slutspelet. Mm. Och så tänker vi att Gusten ska få reagera lite och reagera på Sabris val här. Och berätta vad du har fått i... Nej, men jag fick ju uppgift då att ta ut kanske 8 spelare som jag tror kommer bli viktiga för sina lag. Men då skulle jag också ta ut dem som jag tror går vidare här. Ja, precis. Och då har jag väl tänkt på ett konstigt sätt ibland. Men ja, jag tänkte... jag vet inte hur jag tänkte. Men jag har landat i vissa spelare som jag tror kommer... Eller som bör vara viktiga för lagen. Sen var det ju svårt. Med vissa, alltså vissa klubbar är ju verkligen... Fan vad du bäsar dig själv här. Nej men alltså vi säger ett kollektiv. Det är svårt att plocka ut en gubbe som ska vara så här, han. Alltså förstår du? För att man säger, ja det är klockrent att det är Mbappé i PSG, men jag har ju valt någon annan till exempel. Ja, okej. Sen är det ju den andra, vilka som går vidare från de här matcherna, den är lite snällare med tanke på att det är ganska tunga favoriter de flesta. Men vi tar väl Arsenal då till att börja med. Som du menar då
tar sig vidare från matchen mot Porto. Mm. Men det är den som jag har varit lite inne på, att jag tror att Porto kan skrälla. Men jag tror ändå att Arsenal, men känslan är väl att de löser det här i alla fall. Och det, för mig stod det mellan kanske att både Declan Rice och Saka, men Declan Rice är bra. Saka måste upp till den här nivån som han hade förra året. För Arsenal är så beroende av honom, eller de gör sig beroende av honom, för att de spelar väldigt liksom mycket kantspel och så här. Så det är viktigt att Saka kommer upp i den här nivån som han hittade förra året, för att Arsenal då ska gå långt, mer än bara förbi Porto. Vad tror du om Arsenal, Gusten? Hur långt tror du att de kan gå? Nej, men det är väl klart att man ska gå förbi Porto oavsett hur de matcherna artar sig. Sen så finns det ju, det visade ju inte minst fjolårssäsongen, att det finns tuffare sidor av slutspelsträdet och det finns lättare sidor av slutspelsträdet att hamna på. Och Arsenal är ju ett lag som absolut ska gälla som favoriter mot majoriteten av kvarvarande lag, men som absolut ska vara underdogs mot ett par. Så jag tror ju inte att Arsenal springer till en final bara så där. Och framförallt så tycker jag att utan Gabriel Jesus så är de en pusselbit kort för att på riktigt vara på samma nivå som de absolut största favoriterna till bucklan. Jag är förvånad över att man inte agerade. Nu är väl kanske en nummer 9-position i ett januarifönster när man heter Arsenal. Det är väl de sämsta förutsättningarna som finns att ge sig ut på en marknad. Men jag tror att man kommer falla på det. För att så som City och Bayern München och Real Madrid är rustade, så behöver man 1,5 målchans för att göra ett mål. Arsenal behöver kanske 4. Säger Jesper. Vi fick någon oddslista inför säsongen där vi då skulle hitta någon vinnare i sett till odds, och då pekade jag ut Arsenal. Får väl inte ändra på det nu då, men jag håller med Sabri här i att de behöver få igång sina kanter, för det är där målen görs. Att Declan Rice kommer vara bra på det där mittfältet, det har vi ju lärt oss nu att så är, och jag tycker att de har ett bra försvarsspel också. Men målen görs från kanterna, och då måste ju Saka växla upp här nu tillsammans med Martinelli på andra kanten. Hänger på lottningen, men Arsenal kan verkligen gå långt där, i synnerhet också om de skulle halka efter. Nu tog de ju i kapp här i ligan eftersom de slog Liverpool, men om de skulle falla bort här nu och det blir ett tvålagsrace, då blir det ju fokus här, och då blir farliga, tror jag. De är obehagliga, absolut inte tre lag. Jag tycker ändå att Real Madrid, City och Bayern München ska hållas före, men sen har vi väl nog ändå Arsenal, tror jag. Jag tror att City, Real Madrid och Bayern München, de bryr sig nog inte om speciellt mycket vad som väntar i en eventuell kvartsfinal och hur trädet ser ut. Man ska till final och man ska vinna. Det är liksom det enda som gäller. Skulle Arsenal gå vidare mot Porto, vilket jag tror att de gör, och sen hamna mot, låt säga, en av de tre, och där bakom är det ännu tuffare, då kan jag absolut se Arsenal, medvetet eller omedvetet, prioritera ligan. Men skulle trädet öppna upp sig för att här har vi möjligheten, då tror jag att man kan räkna bort Arsenal från titelstriden i Premier League. Och då tror jag man kommer vara all in sen. Barca då, du tror att de tar sig förbi Napoli här? Alltså det är dels lite Napolis form här under, alltså så som de har sett ut senaste tiden, och de har inte alls nått den nivån de har som de hade förra året. Varken liksom Osimhen eller Kvaratskhelia och Zielinski. Sen har de ju tappat mittbacken Kim Manjej. Men så här, viktigaste spelaren är ju ändå Lewandowski. Alltså man värvar en forward i den åldern som man är. Det gör ju bara så för att man ska få sportsliga resultat här och nu. De vinner ligan förra året, men han måste liksom leda det här laget framåt i en Champions League. Han är den med mest erfarenhet, kanske med Gundogan då, som vann den förra året. Men Lewandowski måste steppa upp här för Barcelona om de ska gå långt. För att det har svackat på slutet. Och då ifrågasätter man kanske lite varför Barca gör en sån värvning. Att man betalar dyra pengar för en så ålderstigen spelare. Så han är ju värvad för de sportsliga resultaten, och då speciellt Champions League då. Men lite spännande möte i alla fall mellan Barca och Napoli. Vad tänker du om den matchen, Gusten? Alltså jag tycker man kan skjuta in där till Sabris korrekta analys av ett svagare Napoli, att Barca har ju varit otroligt mycket svagare också den här säsongen. Och inte minst den här vintern, vilket har lett till att Xavi har
ja, annonserat sin exit. Sen så kan väl det, tror jag, få någon form av Klopp-effekt. För jag kan tänka mig att kliver Barca vidare till en kvartsfinal mot Napoli och Real Madrid springer iväg upp i toppen av La Liga, då tror jag nog att det där laget är fyllt av så pass mycket klass och kvalitet och vinnarskallar, ledda av Xavi, som då vet att jag har faktiskt en bra möjlighet där. Mm. Alltså med de spelarna Barca kan ställa ut på plan, konstigare saker har hänt än att ett sånt lag går till en final från en kvartsfinal. Så att jag skulle nog ändå säga att det är lite pass upp på Barca om de får ihop det här. Men här och nu så ser det ju alldeles för dåligt ut för att man ska ha dem som någon realistisk finalist. Mm. Men ändå favoriter mot Napoli. Ja, så de som har sett Mazzarris Napoli, de håller nog de flesta lag som är kvar i den här turneringen som favoriter mot Napoli. Är som favorit. De är riktigt, riktigt kassa framåt framför allt. Mm. De håller väl ett par nollor liksom, men de är väldigt utelämnade till Kvaratskhelias individuella briljans. Nu kommer väl Osimhen tillbaka här efter ett förvisso långt och påfrestande AFCON, men... Nej, jag tror att han redan är någon annanstans. Han vet att det här är det sista jag gör i Napoli. Han har redan gjort tillräckligt för att det ska cashas ut och han ska få en bra katt och hans agent är nog ganska nöjd. Så att jag ser inte Napoli lösa det här. Nej. Det gör jag inte. PSG, tänker du besegra Real Sociedad? Ja. Och du sa ju tidigare då att du inte nämner Mbappé för att det är kanske lite givet då. Nej, men alltså alla vet ju Mbappé, vad han besitter och hur bra han är. Jag tycker att i år, av det jag sett av PSG, de är ju lite mer balanserade. Det är väl vissa spelare som tar ett bättre defensivt ansvar. Och typ Mbappé, alltså hur han har blommat ut ändå på ett sätt när Messi och Neymar inte är med. Han är ju, alltså jag vet inte om jag sett han typ i en bättre form. Han är helt otrolig. Men då vet vi vad de går för offensivt. Mer liksom att de har Dembele där och de har lite andra spelare att välja mellan. Men jag tror att ska PSG gå långt, försvaret är av de toppklubbarna då, som räknas som att de kan gå långt, kanske håller deras försvar som sämst. Då måste man ha en storspelande Donnarumma. Han måste stå på huvudet ibland och rädda bollar. För att chanser kommer de andra lagen få. Och det kan göra skillnad. För jag minns liksom Real Madrid, de gjorde mycket mål framåt med Courtois. Han gjorde så otroliga räddningar. Så att han höll verkligen kvar Real Madrid i många matcher. Speciellt alltså, för förra säsongen. Sådär. Så jag tror Mbappé all ära, men Donnarumma måste storspela. Mm. Ser du om den analysen? Nej, men korrekt. Däremot så tror jag inte att den kommer uppfyllas. Nej. Jag har någonstans börjat inse att Donnarummas tak är nått. Mm. Alltså, det här är den nivån han håller. Han har inte Courtois-nivån i sig. Nej. Han kommer släppa ett par billiga, han kommer släppa ett par dumma returer, han kommer ta ett par märkliga beslut. Det är liksom inte en eller två säsonger nu, utan nu är vi uppe på 6-7 säsonger. Mm. Det är klart att jag håller med om att PSG både ska vara och är favoriter mot Real Sociedad. Dock lite varning där. Ja. Real Sociedad är bättre än vad många förstår. Man vinner en grupp med Inter och Benfica i höstas fullt rättvist. Mm. Man är riktigt starka defensivt. Ja, det har gått lite troll i bollen framåt här under vintern. Men när Kubo kommer tillbaks i fullt slag här efter asiatiska så räknar jag med att Real Sociedad, som har halkat efter lite också i La Liga-tabellen, kommer göra matcher där. Mm. Jag har sett PSG falla hårt och tungt förr i den här turneringen. Så att, lite varning för Real Sociedad. Men som den elefantdans liksom, runkare jag är, så hoppas jag ju på PSG. Mm. Just det. En väldigt intressant match då. Inter mot Atletico Madrid. Där så tänker du att Inter tar sig vidare, Sabri. Aha. Och den viktiga spelaren blir Çalhanoğlu. Nej, det här var den svåraste matchen. Alltså, jag håller Inter knappa favorit på förhand. Det gör jag. Men det var svårt också att plocka ut. Jag tyckte att det var svårt att plocka ut en nyckelspelare.
från Inter. Alltså man skulle kunna välja Lautaro Martinez, absolut. Men jag såg typ att om Inter leder med 1-0 efter första mötet och Lautaro inte skulle vara med, ja, de löser det nog med Arnautovic och Thuram på topp för att de är så starkt kollektiv. Mm. Men alltså jag tycker den här säsongen så har Hakan ändå visat alltså vilken enorm klass han ändå besitter. Sen har han ju Mkhitaryan och Barella. Det är jäkligt fint. Sen har jag också att du har sett de här passningarna på Twitter när han har sliceat ut på kanterna. Ja, men ja, inte det är väl ett lag. Om jag följer något lag i Serie A så är det ju dem. Men det är inte bara det. Men jag tycker att han håller en hög klass. Och typ så här, senaste matchen mot Juventus då, som de vann. Mm. Där man har Rabiot mot Calhanoglu. Då Rabiot slår så mycket fel plats och tar fel beslut. Calhanoglu har ju egentligen inte ett fel. Och jag tror det kan vara en skillnad mot ett så här aggressivt Atletico Madrid som kommer pressa på, ligga Hakan i hälarna liksom och Barella och sådär. Jag tror att han kan bli en viktig pjäs. Mm. Inter Atletico. Mm. Vad tänker du? Nej, men alltså, på förhand såklart. Det mest ovissa mötet i åttondelsrundan. Jag kan se det här gå hela vägen till straffar. Jag kan se Atletico Madrid vinna. Mm. Fullt rättvist och kanske med ett par bollar. Jag kan se Inter göra samma sak. Det jag tycker talar för Inter är väl att de snarare känns lite på väg uppåt. De känns lite mer fysiskt korrekt periodiserade. Atletico Madrid har spelat mycket matcher på lite färre spelare under vintern. Tycker man såg lite slitna ut här mot Athletic Club i Copa del Rey matchen i veckan. Ja. Den vill man ju vinna. Mm. Jag tror man inser att det inte kommer bli någon ligatitel med både Girona och Real Madrid lite för långt framför sig. Så jag skulle nog ändå säga att Inter gäller som favoriter och att det är mina vinnare. Men när Atletico Madrid når upp till sin högsta nivå och i synnerhet då Antoine Griezmann så är det inte många lag i världen som står emot. Känslan är väl att typ så här, en del lag som tar ledningen i den här matchen kan ju bli så otroligt cyniska sen. Alltså det kommer vara den som tar ledningen tror jag, det laget som till slut går vidare. Alltså, de kan vara 1-0 och sen 0-0. Ja, men båda har väl det där lite i sig, eller? Alltså jag tror nog att det är en lite slentrian take på båda de här lagen. Atletico Madrid är offensivare än på länge. Det är betydligt mer sällan man ser Diego Simeones gäng vara kontrollerande, cyniska, ta ledningen med 1-0 och sen så bara backar man hem och så tar Oblak det han ska ta och så vinner man med 1-0. Inter samma sak, det är ju mycket mer ett 3-5-2 där alla bombar på framåt än någon 5-3-2-variant där man slår vakt. Båda kan det, absolut, men jag kan se den här åttondelsfinalen snarare avgöras på lagens offensiva kvalitet. Jag tror att det är skillnad kvalitet också på att, alltså när det är ett slutspel och du leder med 1-0 i en match än när du leder med 1-0 i ligan hemma på San Siro. Eller liksom, ja, så jag kan se att för att båda tränarna har det i sig att liksom växla om i sitt lag. Men se om Inter får, om de tar sig vidare, om de får lika lätt väg framåt som förra vända. Men precis som i fjol så kommer de nog snart kunna, jag såg matchen mot Juventus här nu och jag har ju svårt, alltså Serie A kommer de ju avgöra tidigt tror jag på säsongen. Det är redan avgjort. Ja, det är väl redan avgjort då. Men i fjol var det avgjort för att Napoli hade gått och tagit det och då kan de ju bli farliga. Det är ett tungt lag att brotta ner över två omgångar. Det är två matcher, det tror jag att alla tycker. Så det är liksom, det här är ingen liksom på förhand, som jag hoppas ju precis som Gusten, att det är elefanterna som tar sig vidare här. Och då kanske många känner att men Inter typ blir den lätta lotten. Men det blir det ju verkligen inte. Utan det blir en jäkla tuff nöt att ta sig an. Så att det är inte farliga. Tycker du att det är lite fördel inte här då, eller? Mm. Är det helt, lite fördel inte? PSV Eindhoven mot Dortmund. Kul möte. Kul möte. Där tänker du att PSV tar sig vidare? Ja, jag vet inte. Alltså, Dortmund luktar igång blir det. Ja, men det är den största målskytten de har där. Konstigt nog, du som är på Barca och sådär. Men det finns lite klass, ja. Jag vet inte. Jag vet inte. För många kanske en jätteintressant match. För mig lite ointressant. Alltså, jag har inte fastnat. Jag har älskat gamla Dortmund. Men det här Dortmund som är nu, jag hittar inte känslorna. Jag försöker hitta någon spelare, någon så här, så kollar jag på full krug och så alltså, jag fastnar inte för det här Dortmund, men jag är otroligt imponerad
av vilket gruppspel de gör med den gruppen de hamnar i, liksom i Newcastle, Milan och PSG. De gör det ju helt otroligt. Det var inte många som tippade att de skulle vinna den gruppen. Mm. Men jag tror väl att det är lite fördel oddsmässigt på Dortmund, så jag satsar ju på att PSV tar sig vidare här, som ändå dominerar den holländska ligan. Ja. Vad tänker du här, Gusten? Jag har följt PSV mycket mer noga än jag brukar. Aha. I och med att de gick upp till 17.00 hemma i Eredivisie. Det är galet. Det parallellt med att man då kliver vidare från sin Champions League-grupp. Det är ju en höst som... Alltså, det går ju... Är det för bra? Göra mer. Är det för bra kanske? Nej, men samtidigt så tycker jag att man såg lagets begränsningar. Om än tidigt in på säsongen, när de sprang in i Arsenal, så var det var klassskillnad. Mm. Så att jag tror nog att vi kommer få oss en påminnelse om att toppen av Bundesliga är en nivå upp från toppen av den holländska ligan. Mm. Så att det är väl klart att Borussia Dortmund ska gälla som favoriter, men självförtroende, it's a powerful thing. Mm. Så att jag ser absolut inte som omöjligt att PSV bara rider på sin våg här. Och på tal om avgjorda ligaspel så kan man ju verkligen vara all in i det här dubbelmötet. Så att jag ska absolut inte räkna bort Luke de Jong och gänget. Men jag gillar Edin Terzic som fan, Borussia Dortmunds tränare. Tror nog att det kommer vara en tränare som håller sig på den här nivån många, många år. Jag fattar ju att det kanske inte är liksom kioskvältar åttondelen, men intressant på sitt sätt. Det finns ändå lite ingredienser som gör det. Märkligen. Men ja, nu har de ju 18-2-0 då, så två kryss har hittat in. Båda de kryssen är de två matcher jag spelat PSV. Såklart. Okay. Då får du se till om du spelar dem mot Dortmund, så du vet. Ja, sen har vi då Bayern München som ska ställas mot Lazio. Ja, och han finns bara en gubbe här. Du behöver liksom inte säga så mycket. Nej, men han är ju där för att vinna titlarna. Mm. Jesper Hoffmans favoritspelare genom alla tider. Ja. Nej, inte genom alla tider. Ja. Din favorit är det. Ja. Behöver inte stanna kanske så mycket där, men han är värvad för det här, för att vinna titlar, och det är nu han måste bevisa sig. Alltså han bevisa sig behöver inte Harry Kane göra, men liksom nu måste han ändå visa att det är jag. Då har han i alla fall, nu har han större, bättre förutsättningar för att vinna. Ja, men jo, men det är jäkla halvår han har framför sig här nu med att försöka vinna så mycket som möjligt då med Bayern München. Och sen då kliva in i Tyskland då med sitt England i EM, där de faktiskt ju är oddsmässigt då favoriter. Mm. Att han, det är nu det gäller för Harry Kane. Nu, ja, han får ju ny chans när jag står med Bayern München såklart. Men nej, han behöver vara i form. Bränner väl allt här, va? Ja, det kan ju vara så. Med start i helgen. Jag tror inte att Bayern München vinner vare sig Champions League eller Bundesliga. Med tanke på att man redan är ute. Nej, det tror jag inte heller England gör. Jag tror Frankrike vinner. Men det är så långt bort. Mm. Men jag tycker verkligen inte Bayern München har visat egentligen någonting under Tuchel som talar för att man ska gå hela vägen till finalen i den här turneringen och slå de bästa lagen. Mm. Håller med. Däremot så är det inget snack om sakerna mot Lazio i åttondelen. Det kan bli riktigt blodigt. Uh-huh. För är det någonting Sarris Lazio de senaste två säsongerna har visat upp, så är det ju en fuck it-mentalitet när det går emot mot de bra lagen. Och är det någon som jagar mål, och är det någon som jagar eftertryck här i både skytteliga och legacy, så är det ju Harry Kane. Så att jag kan se det här verkligen, verkligen rinna iväg och inte mig emot. Fan, bollen inte med. Ciro Immobile, har du sett han? Va? Har du sett Ciro Immobile? Det är otroligt att Ciro Immobile tar sig in på den där på 20-listan. Det är provocerande faktiskt. Ja, men apropå blodigt då, City Köpenhamn. Det känns som att det kan bli rätt stora siffror. Från Elfsborg till City då, för Köpenhamns del. De möter ju dem i en träningsmatch här och har lite småkämpigt. Från Per Frick till Erling Haaland. Ja. Nej, men, men blir det så blodigt då? Oh, jag vet inte, jag tänkte fråga dig. Är inte det här classic Pep och Manchester City? Varför hålla på att bränna 3% extra krut i en åttondel som redan är avgjord?
Jag tror att alltså, jag kan till och med se FCK få med sig ett resultat från parken som gör att det här lever till returen. Alltså en uddamålsförlust. De tugga taggtrådar har gått och laddat för den här matchen i 2 månader. City vet ju att behöver vi peta i treans växel på ett i returen så får vi väl göra det. Och är det någonting jag tror Pep lärde sig i fjol så var det att det är inte i mars, det är inte i februari som man ska vara som absolut bäst, utan det är april och maj. Så att alltså, spelar vi det här dubbelmötet 100 gånger, ja, FCK kanske går vidare än. Ja. Men jag, alltså, jag ser inte City vinna med större siffror mot FCK än vad Bayern kommer göra mot Lazio. Nej, nej. Vad vill du säga? Nej, jag tror att det kan bli 5-6 mål på Etihad. Och då behöver... Det beror på hur många de behöver göra. De kommer ju att plocka av, ställa av spelare snabbt om, när det är klart, vilket jag förväntar mig att det är. Jo, men då gör Oskar Bobb ett och jag tror absolut parken fullsatt. De har ju mött sig i ett gruppspel och då var det väl tajt. Så där kan det väl kanske bli spännande. Men jag tror att... Fick ju City tidigt rött där, men jag håller med om att de har nog självförtroende på parken. Det kommer ju vara häftig inramning här nu i första fighten. Så... Och City kommer som sagt pilla i ettans växel och börja med, och sen kanske de smyger upp på tvåan, men sen stannar de med det. Det är väl för sig. Kan det räcka återigen, ja. Som Sabri är inne på. Doku och gubbarna. Grealish vill väl också visa att han lever. Så det finns ju faktiskt bredd i City nu, ja, också, vilket du inte gjorde under hösten. Då var det ju många som var borta. Men jag tror ändå att, typ, att ja, spelare som Rodri och KDB kommer bli otroligt viktiga för att de ska gå hela vägen igen. Ja. Så. Sista mötet då. Real Madrid mot Leipzig. Och där har du valt Antonio Rüdiger. Ja. Alltså, tar vi Kroos och Modric och de här som har gjort det här 25 gånger i sömnen i Champions League. Bellingham har visat sin klass. Och vi vet ju att Vinicius har ju varit lite skadedrabbad. Men han ska väl också hitta en form. Så ser jag att när Courtois är borta och de inte har den här riktigt, riktigt spetsiga bra målvakten som kan rädda dem. Så tror jag inte att, om Real ska gå hela vägen, så tror jag inte att det håller med Nacho och Carvajal. Jag tror att Rüdiger måste kliva in här, för att Alaba är borta, Militao är borta. De har liksom de mittbacksproblemen, och det kommer inte hålla hela vägen med Carvajal som har laborerat där, och Nacho då, som alla Real-supportrar vill höja till topp 5 mittbackar i världen, vilket han absolut enligt mig inte är. Så tror jag att Rüdiger måste ju växa in i den här alltså han har ju fortfarande varit bra, men han måste vara lite monster för att de ska stoppa de mest offensiva lagen de möter. När de börjar stöta på kanske då Bayern München eller Manchester City och så vidare. Är det Rüdiger med den viktigaste pusselbiten? Jo, men det kan jag absolut skriva under på. Om jag förstår att Arsenal höll i plånboken vad gäller anfallare i januarifönstret, så är det väl lite mer oförklarligt varför Real Madrid med långtidsskada på både Militao och Alaba så tätt in på fönstrets öppning inte väljer att plocka in en mittback. De är inte lika dyra, och som Sabri inne på, det finns nog ganska många mittbackar där ute som gör det bättre än en vikarierande Carvajal. Men nu är ju Rüdiger eventuellt tillbaka redan imorgon här mot Girona. Eller ikväll mot Girona. Ska man väl tidskod att säga. Och med det sagt så lär han ju vara startklar mot Leipzig. Är han det, så funkar väl Rüdiger och Nacho tillräckligt bra. I alla fall fram till, nu får vi se hur lång startsträcka Militao behöver. Det sägs att han ska vara tillbaka där i någon gång månadsskiftet mars-april. Det är väl klart att det hade varit lätt att argumentera för Jude Bellingham i den här rollen som Real Madrids viktigaste. Gör han 2 mål, ja, då kan man nog klara sig med Rüdiger och Nacho eller Carvajal som vikarie. Det är klart att det är en utsatt position truppmässigt i Real. Ja, och enligt dig då, Sabri, då får vi alltså Arsenal, Barcelona, PSG, Inter, PSV Eindhoven, Bayern München, City, Real Madrid vidare till nästa runda. Och det är som sagt elefanttätt. Ja,
Alltså jag kommer ihåg att vi gjorde den här listan direkt efter gruppspelet. Då hade jag ju Porto, att de då skulle kunna sluta Arsenal. Jag har svängt lite. PSV, Dortmund, där vet jag. Då är det PSV man vill ha i kvarten då. Ja, precis. Det är väl lite oavsett vilka som går vidare. Ja, precis. Även Dortmund. Går vidare, ja. Där. Nej, så är det ju. Jag tror nog att skulle Napoli mot förmodan slut Barcelona... Mm. Då är det nog väldigt många som sträcker upp handen och säger ja tack till Napoli i en kvartsfinal. Mm. Men det är upplagt för någonting bra här. Mm. Verkligen. Och det är ju men väldigt, väldigt ovisst kring de stora här som ska kliva vidare från åttondelarna. Och jag tycker att det är intressanta ligalägen på många. Med Inter som kanske kan slå av lite på takten. Bayern München som förmodligen kommer behöva lägga allt krut på och jaga ner Xabi Alonso och Leverkusen. Arsenal, kommer de vara med i en titelstrid eller inte? Real Madrid likaså, alltså Girona. skulle de få med sig ett resultat mot Real? Alltså då... Det är det som är då så tror jag de ser sin möjlighet att göra matcher där riktigt, riktigt jävla länge. Alltså. Ja, det känns som att det är en väldigt rolig Champions League-vår som stundar, måste man verkligen säga. Jag tänker att, när vi ändå har det här, Gustav, så vet jag att du brinner för Champions League, men du brinner också för blågult. Och jag vill prata lite förbundskapten med dig, när vi ändå har det här, om det går bra. För att det har ju då rapporterats här från Tuttosvenskan att Jon Dahl Tomasson är muntligt överens med SVFF om jobbet som ny förbundskapten. Detaljer återstår att lösa mellan parterna innan affären är helt i hamn. Vad tänker du om honom som Sveriges förbundskapten? Först och främst så tänker jag väl att det har varit en eller ett par herrar muntligt överens med förbundet redan i den här processen. Så att är det någonting man har lärt sig av de senaste månaderna så är det väl att man inte ska ropa hej. För någon står där och på riktigt är presenterad. Men jag vet inte. Jag tycker väl att av de kvarvarande realistiska kandidater som figurerat i toppen av någon slags oddslista så känns det som ett fullt rimligt och bra namn. Mycket hellre Jon Dahl Tomasson än Jens Gustafsson, Tony Gustafsson, någon interimlösning med Bäckström, Froja Ljungbys tränare, Kim och Tolle. Jag vet inte vad som finns kvar av liksom den realistiska kandidatpoolen. Alltså erfarenheterna han har framförallt som spelare från landslagsspel och mästerskap tror inte jag att man ska underskatta i sammanhanget. Det är ju lätt att stirra sig blind på att vad har han egentligen gjort som tränare, men är man liksom som jag positiv till Olof Mellberg som kandidat, viftar man med Fredrik Ljungberg och Henrik Larsson, ja, varför ska man då inte vara entusiastisk kring Jon Dahl Tomasson med all hans spelarerfarenhet från både klubblag och landslagsspel? Jag tycker också att han var väldigt förtroendeingivande. Ja, men medialt, pondusmässigt. Han var i Malmö för att göra ett jobb. Han gjorde det. Championship är en liga som jag har lärt mig att man inte ska dra allt för stora växlar av. Vare sig positivt eller negativt. Vincent Kompany var världens bästa tränare för ett knappt år sedan. Och den fotbollen han spelade med Burnley, oj oj oj. Ja. Det är inte riktigt samma ljud i skällan just nu. Så att det är väl klart att alltså Blackburns säsong, den här upplagan har ju väl inte liksom gett något positivt eko runt om i fotbollsvärlden. Men jag vet inte om Pogon Cheshin. Varför? Jag vet inte riktigt faktiskt. Nej men jag, alltså vad fan, jag blir det nu Jon Dahl Tomasson så väljer jag väljer glädjen. Vad väljer ni? Nej men också, alltså så här, om man lyssnar till vad man vill att få in så stämmer ju verkligen in på profilen, kanske ännu bättre än Mellberg också, eftersom man har den internationella rutinen som tränare här nu, senast från Blackburn.
Och sen är det många som har höjt röster för att vi vill få in någon som har haft en motgång nu också. För att Janne, allting är så väldigt bra. Norrköping, SM-guld, lalala, och så in i landslaget, fick en bra start. Och sen när det kom en motgång, då var han kanske inte riktigt redo. Uh-huh. Men Tomasson har ju också rutin från landslag, inte bara som spelare utan som ASS-tränare också. Det tror jag är jätteviktigt att veta liksom under de här korta samlingarna vad som förväntas av honom och hur man lägger upp allt runt omkring. Så att nej, han känns som ett vettigt val, men det ska väl lite i och med att han är dansk. Det måste jag ändå säga. Det var min fråga. Alltså, så här, det går inte att komma ifrån att det är någonting. Men samtidigt, det viktigaste för mig är att svenska landslaget börjar vinna fotbollsmatcher. Jag tycker det finns all potential i världen att börja göra det. Mm. Och då måste vi få någon som kan få dem att göra det. Då skiter jag faktiskt i nationalitet. Jens Gustafsson är från Landskrona. Så att det... Ja, exakt. Det är nästan samma skit. Men det är många som... Vi måste ut en utländsk tränare. Så när man gör det, de bara, fan, nu tar ju in en dans. Nej, men vissa har inga problem med det. Jag tycker ändå att jag, och hade jag fått välja Jon Dahl och Mellberg, så hade jag ändå valt Mellberg. Det är också. Vill jag ändå säga. Men jag tycker att det här är kittlande. Vad tycker du är de viktigaste egenskaperna för förbundskapten? Alltså nu är det så här, vissa pratar om att det behövs pondus för de unga, det behövs en ungdomlig entusiasm som kan föra fotbollen vidare, den moderna fotbollen som representerar den på något sätt. Det finns många olika vägar att gå. Vad känner du att man behöver för typ av person på den posten? För mig har det aldrig varit speciellt högt upp på kravspecen vad man är för typ av person, vad man har för personlighet. Utan när det kommer till förbundskaptens gigget, då handlar det om två saker. Det handlar om att få ut det mesta av våra bästa spelare. Och det handlar om att på ganska få samlingar på ett år och ganska få pass kunna få ut sin spelfilosofi och få ut sitt sätt att spela fotboll så att spelarna förstår. Och det handlar inte om att en, två eller tre ska förstå, utan det handlar om att alla ska förstå. Mm. Och där tycker jag att Olof Mellberg, oavsett om det har varit i en klubb som BP, med 2023 visade att kolla hur kort tid jag behöver på mig för att få det här ganska så, eller rejält begränsade spelarmaterialet, att spela den här fotbollen som jag vill spela, som jag står för, som jag får ut. Mm. Och det går anta att ganska många spelare som lämnat fjolårets BP och gått till andra, lite större klubbar, kanske inte kommer se lika bra ut under 2024, för att det nödvändigtvis inte behöver vara lika lätt någon annanstans. Men tror du inte att personligheten är jävligt viktig för att få de här spelarna att också förstå och lyssna? Alltså, det är väl klart att om man kategoriserar det som ett personlighetsdrag, att man är en bra pedagog. Ja, visst. Absolut. Det ska, men det behöver inte vara någon tjurkimmare. Nej, alltså i det jag pratar om att kunna få ut sitt sätt att spela ligger ju väldigt mycket pedagogik. Absolut. Förstår ni mig? Mm. Sen om man är en kuf eller om man är en sång- och dansman eller om man är introvert eller om man är liksom ett as. Det första man tänker på sång- och dansman, det är ju Erik Amén. Ja, tredelad kostym och nu svassar in. Jag tycker det är sekundärt. Alltså, man kan vara väldigt många olika personligheter och fortfarande vara bra eller dålig på att få sina spelare att förstå och utföra det sättet man vill spela sin fotboll. Sen så återstår det väl att se, och där tycker jag att Mellberg med det han gör i BP visar att jag spelar en fotboll som dels passar vart fotbollen är någonstans nu kontra motstånd, kontra vad det är för generation på väg upp här och nu redan etablerad. Och vad det är för typ av fotboll, och det tror inte jag att man ska underskatta, som Dejan Kulusevski, Alexander Isak, Hugo Larsson, Rooney Bardghji ska in och börja etablera sig här nu, som de trivs i och som de vill spela och som de tror på. Mm. Det var ju verkligen känslan de sista åren med Janne, att Janne kanske försökte anpassa sig men bottnar inte riktigt i den änden. Nej. Av han kan sin fotboll och den var jätteframgångsrik. Mm. Och den kunde han vara tydlig med. Men med en viss spelargrupp så funkar inte det.
Jag är helt övertygad om att Jan Andersson, om det nu blir Lettland eller om det blir ett allsvenskt lag eller någon annanstans, får han bara liksom sitt spelarmaterial som tror på hans fotboll och hans spelidé. Jag är helt övertygad om att hans fotboll kan fortsätta bränna framgång. Men det kom till vägs ände med det spelarmaterialet vi har att jobba med i landslaget. Och mig veteligen så var det väldigt många av våra framträdande bärande spelare i landslaget som själva aktivt pushade vår brain trust som ska tillsätta en ny förbundskapten, att vi vill ha Olof Mellberg för att vi tror och uppskattar den fotboll han står för. Det är det jag menar med lite också personligt. Det är så här, de trodde varken på Jannes liksom filosofi och sätt att spela. Sen kändes det som att de liksom också tappade alltså så här lite respekt att de, för själva personligheten. Alltså så här, att det var ingen så här, oavsett, vi ska gå ut och döda för den här tränaren. Utan de tappade det lite. Det kan man ju säga, så här, hur kan man göra det när man har en svensk landslagströja på sig? Så jag tror att, jag tror att de här spelarna, de behöver dels filosofi, men också liksom... Mm. Det där tror jag är mer resultat. Alltså, säg den tränare som står högt i kurs i ett omklädningsrum efter 3 år av motiga resultat. De också många... verkar vara oskön. Då är det ännu värre. Alltså, det är min känsla jag fick av spelarna. Liksom. Ja. De inte alls... De kände inte vibe. Kommer resultaten, då tror jag också att förtroendet finns där. För det som du säger med tydligheten, det var ju, vi hade ju Koffer med tidigare och han fick ju samma fråga och då sa han ju också som ur spelarperspektivet att men tydligheten är det viktigaste, för vi samlas, det är några få dagar och det som vi ska göra måste vara tydligt så vi fattar vad som ska göras. Så att oavsett vem som kliver in där så får vi hoppas att Thomassons danska är tillräckligt tydlig så att alla fattar vad som ska göras helt enkelt. Men ja. Nej, men vadå? Det är väl bra att börja köra på engelska. Det är väl vad alla spelare har i sin vardag. Sant. Så det är väl bara leda laget på engelska. Det fixar nog inte. Det är kanske inte Janne körde på svenska. Nej, precis. Sen så känns det ju inte, alltså, av den Jon Dahl Tomasson som man lärde känna i Malmö FF, så känns det inte som någon som är supersugen på Masked Singer och Skavlan. Sätta sig i bänkraderna på Skansen. Nej. Och vara med i Allsången. Och det tycker jag är välkommet. Ja. Nu är det läge att vinna lite C-division och börja bygga en resultatrad och en tro på att vi kanske inte går till VM 26, men att vi verkligen inte bara liksom ska ta oss till EM 28, utan vi ska dit och vara konkurrenskraftiga. Mm. För det är inte ett alltför orimligt mål, tycker jag. Fan, tittar man på hur EM-trädet ser ut. Alltså, vi har väldigt mycket bra spelare med stor potential som bara kommer vara ännu bättre om 4 år. Men det är många lag i sommar som skickat ut en offensiv med Kulusevski, Isak och Gyökeres. Det är ju inte många. Sen vet jag att fotboll är väldigt mycket mer än så. Och våra problem ligger kanske i defensiva led. Men det börjar komma spelare nu också på längre bak i banan som ser intressanta ut. Så att nu finns det lite... Det finns en kravbild, men sen blir ju VM 26 blir ju svintufft. Det är färre platser och det kommer nära in på en jobbig tid. Så att 28, då måste vi vara där. Hur stor är Gökers potential, tycker du? Vad ser du honom spela? Ser du honom... Jag har ju följt Jesper Hoffmans lans här för att Gökres ska hållas högre än Dusan Vlahovic den här vintern. Och det har jag missförstått? Nej, men det var väl några veckor sedan. Jag tyckte att det inte var ett givet val för Arsenal att hoppa på Vlahovic kontra Gyökeres. Sen har väl Vlahovic fortsatt här nu, men han har väl haft en tuff tid bakom sig. Så här, jag blir mer än gärna motbevisad av Viktor Gyökeres ifall någon förslagsvis engelsk Premier League-klubb skulle lösa en utköpsklausul på 1 miljard och han ska gå och bomba in 20 plus mål i Premier League. Mm. Det tror inte jag han gör. Han har jättefina siffror, men börjar man skrapa lite på ytan under den här Sporting-säsongen så är det ett par kassar i någon inhemsk portugisisk cup. Och det är inte Champions League de har spelat i. Och det är ett par riktiga dynggäng i botten av portugisiska ligan. Och det är där han spelar, så han kan ju inte göra mycket mer än att vara skitbra och göra mål. Men för mig så... Jag tror att han gör väldigt klokt i att bara liksom vifta bort det där något år till och fortsätta ösa in mål i toppen av portugisiska ligan och med det här Sporting, om nu Amorim blir kvar, få testa på Champions League
i en miljö han är etablerad i och som han trivs i, och att inte då komma med en miljardprislapp och de kraven som kommer med den till en europeisk riktig toppklubb. Sen så fattar jag också att det är svårt att stå emot. I synnerhet när agenter vet att det finns ganska många tiotals miljoner att casha in på en sån här transfer. Och det kan alltid gå ett korsband, eller man kan alltid svara som målskytt. Så att... Jag tycker att det finns något väldigt kittlande internationellt över hans spelstil bara. Alltså att han kan göra ganska mycket på egen hand. Att det känns inte som att det är en slump att han har gjort så mycket mål. Att det bara så här, men han har haft en härlig som så här, Piontek som nu har bara försvunnit. Han gjorde mål under en säsong och sen var det ingen mer med det. Men det, alltså, så här, det här målet som han gör mot Belgien, alltså det är sånt som han har i sig, upplever. Och det tycker jag är... Det är jävligt kittlande. Ja, nej, och det blir ju svårt som sagt om man får erbjudandet i sommar. Det är många som tjänar på en transfer. Sen handlar det om liksom vilken klubb han går till. Alltså att, jag förstår att han tackar ja till Chelsea också om de hör av sig. Men det är ju väldigt alarmerande att gå till en sådan klubb så som de mår. Det finns ju andra klubbar som också kanske behöver av en nya. Just Arsenal har vi nämnt att de kanske vill få in en mer tydlig striker, om det är det Arteta vill addera till laget. Eller Spurs som visserligen har fått igång sin brasse nu, men som kanske känner att de vill lägga till ytterligare en spelare om de ska spela Champions League. Så det är ändå klubbar som är välmående och där han skulle komma till målchanser. Och då återigen vet vi inte om steget är för stort. 20 plus i Serie A gör han ju. Det beror såklart på vilket lag han spelar. Han gör problemet blir ju utköpsklausulen där. Det är inget italienskt lag som kan paya en miljard. Så det är ju bara Premier League han kan landa i. Och då tror jag som Gusten att det kan bli för svårt direkt nu. Liksom, efter, alltså, man ska... Alltså han spelade i Coventry för ett år sedan. Ja, jag vet det. Mindre än ett år sedan. Ja, det är... Alltså jag hade ju velat se han i något så här Inter, Milan. Men är det inte så? Sen vet jag att många faller bort väldigt snabbt. Men anfallare helt plötsligt exploderar de ju. De kommer på liksom hur... Det var väl lite så med Vlahovic också. Var det inte... Det såg i Fiorentina. Alltså, han öste ju en mål. Liksom. Ja. Ja, nej, men jag är en... Jag gillar också hans spelstil väldigt mycket. Jag tycker att så här, gå rakt på mål. Behärska väldigt mycket i spelet. Bra i också uppbyggnadsspelet. Alltså, han är inte bara en boxspelare, utan han är bra i stora delar av övriga spelet. Men sen helt med på att det är en annan liga han håller på med och lagen han möter. Det är ju... upplever man ju ibland att det är pinsamt låg nivå på. Så att, att göra det i Premier League är en annan grej. Och sen alltså, det är money talks. Det är, jag dömer ingen som får ett kontrakt från ett Big Six-lag i Premier League framför sig. När man spelar även Chelsea. Alltså, även Chelsea. Nej, men alltså, klart man går. Slaskar de upp en miljard för att lösa dig, då kan du lösa ett 4-årskontrakt minst med en årslön som Sporting aldrig kan matcha. Nej. Och jag menar, det är klart att liksom... Det är lätt att sitta i en fåtölj på Birger Jarlsgatan och vara sund och klok och tänka långsiktigt. Det är något annat att få ett sånt förslag presenterat för sig. När det dessutom då också handlar om Premier League, Arsenal eller Spurs eller vad det nu är. Ja. Champions League. Vi ska slåss om ligatiteln. Klart att det är inte många som tackar nej där. Nej. Vi ska avsluta, men alltid trevligt när du kommer förbi, Gusten. Ja. Alltid trevligt att komma förbi. Kul att ha dig här. Vi säger så helt enkelt. Tack till alla som har tittat. Trevlig helg, så ses vi nästa vecka. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset. En lördagsklassiker sedan 1934.